God kväll, allihopa, och hjärtligt välkomna till TV Vision Sverige. Ännu en kväll tillsammans med dig där hemma och vi är här i studion. Och Ikväll så har vi ett riktigt eh, toppenprogram. Jag, jag ser verkligen fram emot de här timmarna vi har eh, framför oss just nu. Jag ska strax berätta varför, men först vill jag säga att eh, TV Vision Sverige är kanalen som brinner för de goda nyheterna om Jesus. Vi påstår eller vi repeterar det vi har förstått själva, att Jesus är vägen sanningen och livet. Han är den som har förberett för varje människa att komma tillbaka till ursprungskallelsen att vara tillsammans med Gud som har banat en väg för varje människa på den här planeten att så att säga komma hem igen, komma tillbaks, komma till Gud igen, komma till den plats i tillvaron, i den situation i tillvaron som vi är skapade för att vara i. Att kunna leva med Gud i evighet. Det är den plats som varje människa saknar som ännu inte har hittat vägen. Men Jesus, han välkomnar dig. Han har tagit bort varje hinder för dig. Eh, Gud Fader står med öppna armar och säger – Kom till mig genom det har gjort för dig. Och det kanske du tycker att det, det där var mycket, information. Nej, men vi, vi kommer prata. Vi kommer här, komma in på det här under kvällen. Eh, och Har du frågor nu under kvällen så eh, kan du skriva dem på Facebooks kommentar. Du kan e-posta oss, du kan till och med ringa oss. Men jag sitter här i varje fall med Mats Zelander i studion. – Välkommen hit, Mats. Ja, Tack så jättemycket. Alltid roligt att få vara här. Ja, Det här ska bli jättekul. Vi kommer ikväll att eh, prata om olika argument för Guds existens. Helt enkelt. helt Apologetik är eh, det som får vara ramen runt det här. Eh, finns Gud? Hur kan man veta att Gud finns och vad finns det för argument för att man ska kunna tro att Gud finns? Och varför pratar man överhuvudtaget om, om eh, att vara både rationell och tro på Gud samtidigt? Det här kommer, programmet kommer vara ganska så mastigt, känner jag på mig. Det kanske till och med är ett program man kan kolla på flera gånger. Eller så väcker det frågor som man behöver eh, gräva lite vidare med och då kommer vi att kunna er, åtminstone erbjuda dig ett par olika källor till mer information, mer kunskap och, och det finns gott om det. Så det här är ganska eh, stora frågor, breda frågor och djupa frågor som vi har några timmar på oss nu och liksom eh, ja, grotta lite grann i, gräva lite grann i. Jag tror att det här kommer bli jätteintressant. Kanske inte Jätteenkelt. Jag vet inte hur van du är med, med att eh, titta på de här frågorna och tänka på de här frågorna och hur mycket du har sökt svar på de här frågorna. Men eh, vi har med oss Mats och han eh, är van att jobba med de här frågorna. Att eh, ställa sig själv de här frågorna, att eh, tänka på de här frågorna, hitta svar, formulera svar, diskutera med människor om det här och så vidare och så vidare. Och vi rör oss in på många olika det eh, är områden, det är vetenskap, det är filosofi, det är eh, mänskliga intuitioner och, och mycket, mycket annat. Så det här kommer bli en, ett, en underbar kväll, helt enkelt. Så sitt bekvämt, ta med dig en kopp te eller vad du gillar och, och, och så bara mm, fokus på, på tre härliga timmar. Eh, Mats, du ska snart få presentera dig själv lite grann. Men Eh, jag påstår att du eh, jobbar för Apologia, för detta Credo mm. som är en organisation som eh, jobbar med just apologetik, trons försvar. Mm. Hur kan man rationellt eh, påstå att man kan tro på Gud, eller något sånt? där? Absolut. så är det är ju eh, Credo Akademin som var en, en bibelskola som fanns i Credo, Credo finns fortfarande kvar som den som skol, en kristna skol och studentrörelsen i Sverige. Men Credo hade då en bibelskola med fokus på just apologetik och det passar ju väldigt bra när man jobbar med studenter och med ungdomar där man ställer de där frågorna. Mm. Så det var liksom starten. Sen så, eh, så hopp, ja, flög vi ut ur, ur, ur fågelboet, höll jag på att säga, och bildade eget eh, bo eh, med apologia. Då. Och apologia är ett grekiskt ord som just betyder försvar. Att man försvarar det är ett juridiskt ord från början. Man försvarar tron och det, det ordet finns i Nya Testamentet. Paulus säger att han försvarar och befäster evangeliet, säger han i Filippebrevet. Petrus säger att vi ska vara redo att ge skäl. för vårt, vårt, vårt hopp. Mm. Ge en apologia för vårt hopp, ge, ge ett försvar och sådär. Så det är ett ord som finns i Bibeln. Och jag skulle ju säga att alla kristna är både teologer och apologeter. Vi, vi tror på sanningar om Gud och det är läran om Gud. Det, det, även om du aldrig har tänkt igenom någonting så har du en teologi, du har en lära om Gud, du har tankar om Gud. Och när någon ifrågasätter det så säger du ja men... och någonting. Mm. Du försvarar det, du, du ger skäl för det på något vis. Jag hade en ganska rolig upplevelse med just det. För att ena dagen så var jag den som stod på frågesidan. Ja. Ja, just det. <laughs> och och eh, attacksidan, skulle jag nästan vilja kalla det. det. Och Sen så eh, blev jag frälst. Inte, det var inte dagen efter, men, men på väldigt kort tid så, så vändes alla frågorna mot mig. Jag förstår. Och jag hade ja. så få svar. jag bara... Sa Jesus? <laughs> <laughs> ja. <laughs> så så det har väl byggt på lite grann. Där med, med, med. Men du jobbar inte bara med det. Du, är, du har många strängar på din lyra. Du eh, har startat ett politiskt parti som heter Kristna värdepartiet. Ja, just det. Och eh, där är du... Eh, vad heter det? Partiledare. Ja, just det. Ja. Ja, det var jag och några till. Det var ju Per Kronlid som tog ett initiativ och jag hakade på. Och, jo, nej, men jag är ordförande och partiledare där. Och, och för mig, Alltså egentligen är ju inte jag särskilt intresserad av politik. Eh, det är ju, det, det, jag, jag drog mig i det längsta. Men så kände jag att, att nej, men Sverige är verkligen på väg åt fel håll. Eh, på alla sätt, så att säga. Och, och även politiskt. Därför att det är inte höger eller vänster det handlar om. Här handlar det om de, de kristna värderingarna som hela det politiska Sverige bara lämnar och lämnar och, och fjärmar sig ifrån mer och mer. Mm. Och då kände jag så här att som apologet och som kristen så ska vi försvara tron, vi ska försvara de kristna värderingarna. Men vem gör det på den politiska scenen? Mm. Där alla journalister stirrar. Man tittar inte så jättemycket på kyrkor och sånt där. Det, det är lite i marginalen. Men politik, det är alltid intressant. Varför då inte slänga in de tydligt kristna värderingarna? Människovärdet för alla, även de ofödda. Eh, äktenskapet för en man och en kvinna. Eh, att, att, att stå för det, en familjepolitik som gynnar familjen, såna värderingar. Att stå för det klart och tydligt mm. i Sverige som ett av de mest sekulariserade eller avkristnade länderna i hela världen. Det är, på något vis, det är till och med så att vi kristna tänker att det går inte. Mm. Och Då känner jag som apologet ja, men då, så, då gör vi det. Mm, klart, det är klart. Ja. Då gör vi det. Så politik, och för att Du är just Mats Zelander, tror jag som, som hoppar in i såna där, ja. äh, äh, getingbon gärna. Ja. Ja, du leder en organisation som heter Människorätt för ofödda barn. Just det, Ett här light-projekt där ja. man kan <laughs> sitta och ta det lugnt. Inte! Nej, och det är ju samma sak där. Det, hur man än tänker och känner om abort så är det ett faktum att, att varje abort dödar en liten människa, ett litet hjärta som slår. Och, och då är frågan, har vi en kristen syn på det ofödda människolivet? Ja, då, då är, vi, vi blev till som Guds avbilder redan i mammas mage. Och, och som kristen så känner jag en ångest över situationen. Var fjärde ofödd dödas. Och då kände jag så att jag måste göra någonting Så att jag, jag, jag startade Människorätt för ofödda. Och det är samma sak där, det är kontroversiella frågor. Ofta så tänker vi kristna att vi ska liksom undvika de kontroversiella frågorna för att nå människors hjärtan. Problemet är att Ja, tänker vi så hela tiden, då, då, då blir vi helt ointressanta. Mm. Eh, och vi, ja, vi, för, för grejen är den att om någon ska bli kristen, om någon ska ta Jesus på allvar och ta Bibeln på allvar, då måste man förr eller senare ta itu med de svåra frågorna i alla fall. Mm. Då tycker jag det är mycket ärligare med en ärlig vad ska jag säga, varudeklaration, innehållsdeklaration och säga ja, men kristen tro står för det här, Bibeln står för det här. Mm. Låt oss då, istället för att prata mindre om det, låt oss prata mer om det och visa tydligt var vi står. Då blir det intressant. Vi, vi sticker ut. Men vad var det Jesus sa? Ni är jordens salt, mm. ni är jordens ljus. Sticker saltet ut i smaklökarna? Sannerligen. Sticker ljuset ut? Ja, det gör det. Mm. Vi ska sticka ut. Vi ska vara salt och ljus som gör skillnad och som märks. Sen ska vi vara det på ett ödmjukt och respektfullt sätt. Va? Men innehållet och det vi står för, vi kan inte tumma på det. Vi får inte tumma på det. Mm. Och, och jag var ju ateist innan jag kom till tro. Jag, menar, jag, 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 jag är inte intresserad av, av att lajva kristendom eller hålla på med kyrklig verksamhet. Jag tycker ofta det är ganska tråkigt i kyrkorna många gånger. Jag skulle vilja se gudstjänster och predikningar som handlar om de där svåra sakerna. Som man liksom fick någonting att bita i. Nej, men ofta är det så här. det är snällt och det är trevligt. och... och Tyvärr ofta ganska intetsägande, tycker jag. Mm. Och, och, och Det tycker jag som för detta ateist, Jag jag skulle tycka det om jag fortfarande var ateist. och jag tycker det som kristen också. Det är innehållet vi vill åt. Mm. Det, det är ju sanningarna. Är det, här, är det sant? Är det, är det på riktigt? Ja men Låt oss förkunna det och låt oss leva i det. Abortfrågan just har, jag, har ibland förvånat mig eh, hur otroligt... Eh... Laddad! Hur otroligt laddad ja, är! Det jätteladda. finns ju många laddade frågor. Ja. Men, men den är, den är så, Första gången jag såg... några... Det var många många år sedan. Jag tror inte jag var troende mm. då. Jag tror Robert Aschbergs program... Om du kommer ihåg. De här. Ja. Det var början på en ny era av, av talkshow. Ja, då var det jag tror en präst eller någonting där som, som hade med sig... Eh, han hällde ut en hel... Kasse med ähm, foster, okay. inte, i plast. Och Ja, just det. Och jag, jag tänkte de lynchar honom! Ja. De, de var så oerhört upprörda ja. på ja, just det. den här mannen. Ja, just det. Så jag, tänkte, jag, först, jag tänkte, vad är det här för fråga? egentligen? För Jag hade inte själv funderat så mycket nej, nej, nej. på, på nej. det här. Och, och, och jag tänkte bara... Wow, och då man, och då, om, man då vänder, om man då vänder på det så här... Varför blir du arg om jag häller ut en påse som bara föreställer massa cellklumpar? Mm. Det är väl inget att bli upprörd över? <här> Men det är att man ser att det är små människor. Det <här> det är det, Samvetet finns där, In, Och hur man än trycker ner det. Och Det är precis det som skapar en sån ilska. Därför att, därför att någonstans här inne så, så känner man att det, finns, det ligger någonting i det här vad Pro-life, vad, vad abortmotståndarna, de som säger ja till livet, vad de står för. Det ligger någonting i det, och det finns någonting där, där inne som säger det. och Då blir det så himla jobbigt att det jag hela tiden försöker trycka ner det är det någon som håller på och petar upp hela tiden. Mm. Och då blir man irriterad. Mm. Va? För så tror jag, jag, tyckte, det. jag tyckte själva frågan i sig är inte jättekomplex. Utan det kokar ju ner i att man, minst, man, man, man kan ganska lätt vara överens om vad man inte är överens om. Ja. Eh, vad, är, eh, vad är ett foster? Ja, är det en människa, är vad det är något en människa eller nåt ja, annat? Ja. Hur ska man se på det? Ja, absolut. Ja, verkligen. Det är ju en vetenskaplig fråga ja. till stor del. Och sen är det en moralisk fråga. Har alla människor samma grundläggande rättigheter? Mm. Där rätten till liv är den viktigaste och grunden för alla andra rättigheter. Ja, och det säger vi ju i alla andra diskussioner oftast att vi står för det, människovärdet. Mm. Så här, va? Mm. Men sen, oj, kostar det för mycket? Blir det för jobbigt? Då, då omdefinierar vi termerna och säger att ja, det där är ingen människa. Och det otäcka är att det gör man alltid när det handlar om att kränka människovärdet. Man mm. omdefinierar de människor vars människovärde man inte vill erkänna mm. och säger att ja, där är icke-människor. Mm. Det har skett i historien, gång på gång. på mm. på gång på gång Det är ett mönster. Ge mm. det några det mm. exempel. Mm. Parasiter. Judarna var parasiter. Mm. Varenda sån konflikt mellan Houthi och tutsi i Rwanda. Man, alla såna här Ser, serbier, och bosnier... Alltså man talar om den här folkgruppen eller den mm. gruppen som man, som man inte vill ska finnas som om de är något annat än människor. Mm. De är undermänniskor, de är, de är parasiter, de är skadedjur. Mm. Den typen av, av termer använder man. Man avhuman, avhumaniserar eh, den, den människan mm. eller den gruppen. Mm. För, därför att Man säger att tror på människovärdet, men det där är ingen människa. Mm. Det där mönstret återkommer. och Det är otäckt att se. Eh, och, och, och Det är otäckt att inse att min egen kultur är också drabbad av just det där mm. som vi pekar på andra kulturer och säger att ja, de hade. det där 30-talets mm. Tyskland, eller 1800-talet med indianer och kolonialisering i, i Afrika. Och allt och det är. Ja, vi vita vi, vi har sett på andra folkgrupper och sett ner på dem. Eh, och och med ansett att de varit någon sorts mellanting mellan människa och djur. och såna här saker. Evolutionsteorin har använts för det. Mm. Exakt så bara, är det faktiskt. Sen har Sen, vare sig man tycker det är rätt eller fel, men, men den har motiverats på det sättet. Man har använt rasism med, med, med såna argument, mm. så att säga. Mm. historiskt. Så att, och då man, omdefinierar man människan. Mönstret återkommer och det är läskigt. Och det gäller att se det i sin egen kultur. Och som kristen menar jag att vi måste reagera. Vi är alldeles för tysta. Vi kan gärna ha högt tonläge och vara världens samvete när det gäller liksom vad som hände för hundra år sedan. Eller vad som händer på en annan kontinent. Men jag menar att vi ska vara salt och ljus här och då måste vi våga tala sanning, ut, både utifrån vetenskapen och utifrån Bibeln, eh, om, om, om hur det är här och nu. Och det var vad kyrkan är till för, det var kristenheten är till för i Sverige, att vara salt och ljus. Mm. Därför är jag bekymrad att vi är så, så rädda och så, har sån hög... Det verkar som att vi har mycket människofruktan, mycket människohänsyn. Mm. Vi måste ducka. vi måste komma... Men det finns en del också i kristenheten som är mild, förlåtande, barmhärtig, överseende... Ja, eh, så är det ju. Men, men den har kanske blivit, men den, den, <laughs> ja. den har tagit över helt. Och ja. Den är också, tycker jag... Eh, kan man inte säga att den... den finns väldigt mycket i den svenska kulturen, den här icke-konfrontativa. Och... Ja, det tycker jag. Det, det känns som att det finns mycket i den svenska kulturen. Nu är inte jag så himla bra på andra kulturer och kan jämföra, va? Men, men, jo, men jag håller med om, om, om det. Och, och Det är väl så här, att den som vänder om. Den som vänder sig om kommer möta en faders fadersfamn. Mm. Eh, men om du inte vänder mm. dig då, då, då förhärdar du ditt hjärta Då gör du dig hårdare. Och. och distansen till Gud fortsätter. Och Guds vrede vilar över dem som så att säga, väljer att vända Gud ryggen. Det, det, så att här finns det ett, ett element av både dom och, och Guds vrede och, och, och en, en djup, djup besvikelse hos Gud själv. När Jesus gråter över Jerusalem och säger ”Jag har velat samla er som hönan samlar kycklingarna, men ni ville inte!” Mm. Det är en sån djup besvikelse och sorg från Guds hjärta. När man tänker att Gud är vred, så tänker jag bakom den här vreden så finns det en djup besvikelse. Och att möta Gud som har skapat universum, min Herre och skapare, allas Herre och skapare, och han vill vara allas frälsare. Att möta honom och att han är djupt, djupt besviken över mitt liv. Alltså, det, är ju, det måste ju vara fruktansvärt. Fruktansvärt. Och, och Bibeln beskriver detta. Det går liksom inte att komma runt. Det är inte jättemycket beskrivningar kring det, men ångest över den som gör det onda. Mm. Det, det är ångest och sorg. Och God God vi, och vi det här en... måste du våga tala om också. Ja, ja. Vi är fortfarande i introduktionen <laughs> ja, av Mats jag Selandra. Jag säger också att Du är föreläsare, du är predikant och du är författare. Ja, just det. Och Där kommer vi röra oss ganska mycket den just här kvällen. Det. Ja, det vi, vi kommer att prata om eh, några av de böcker som du har skrivit. Och speciellt så kommer vi att eh, ikväll att sälja en bok lite extra dyrt, för att man kan göra det i samband med att man sponsrar den här kanalen. Men då får man också den här boken på köpet. Vi ska strax återkomma till vilken bok det är. Jag tror att ni alla kommer bli sugna på att köpa alla Mats böcker den här kvällen. Och den här serien som vi kommer gå in på, den delar upp lite så här i, i lagom områden. Här ser ni, ja, nu, nu, nu ser ni den i rutan här. Finns Gud del 3. Eh, Ja Mats. In... Nu, nu, nu går de lite i förväg. Nej, här tycker jag. tycker ja. ja, Säg någonting kort om den här boken. Vi kommer ju tillbaka till, till ja, den. Men det gör vi. Det, det här är då alltså en, en, en bokserie. Det ska väl bli åtta delar. Fyra delar har kommit ut. Och, eh, den första boken ska vi snart prata om, Finns gud, om designargumentet utifrån universums finjustering. Sen har vi då del två, som handlar om det moraliska gudsargumentet. Och, och det tycker jag det är mitt favoritargument. Eh, ska vi prata om det. Men trean eh, skrev jag... därför att. Det tog lite tid att få fyran gjord, så att då i, Det låter ju nästan kaxigt, <laughs> men i pausen där så skriva, passade jag på att skriva den. <skratt> <skratt> okay. Och den bara flödade ur mig och jag tycker att den är väldigt bra på det här sättet, att den är användbar just för evangelisation. Den är lite mer lättillgänglig än de andra och innehåller lite fler argument och resonemang som man kanske kan koppla upp sig på och känna mm. ja men det där talar till mig. Några av argumenten. vi kommer att prata om några de Det handlar om längtan, eh, om meningen med livet, om moral eh, rationalitet, det är väl den svåraste avdelningen, fri vilja. Såna här saker som vi... När vi lever som människor så- tar vi de här sakerna närmast förgivna. Mm. De finns som en naturlig del av ett mänskligt liv vare sig du är ateist, eller kristen eller vad som helst. Och just de sakerna är menar jag, väldigt tydliga indikationer på att vi lever i en värld och en tillvaro som är större än det materiella. Det, det, det måste vara så. Det ska bli kul att höra hur du argumenterar. Längtan skulle kunna vara ett argument för Gud. Ja. Det blir kul att, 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 att följa det. Eh, ja, hörni. Vi ska i... Jag tänkte faktiskt backa lite grann också, för jag tycker att du har en intressant Bakgrunden den kanske inte låter... Den låter väldigt typiskt svensk uppväxt. Mm. Och Det är det som gör den intressant. tycker Jag För jag tror många, många kan känna igen sig. Jag kände igen mig Jajaja. innan du beskriver hur, hur, hur omvärlden var hur tankarna gick, och allt man fick höra och, och det som serverades i skolan. Det var en speciell tid i Sverige. Jag tror inte riktigt den är likadan nu. Men vi ska komma tillbaka till det. Nu ska vi få höra en, en sång. Och är du intresserad redan nu, så hoppa in och, och bli partner, bli givare och få den här boken med en gång. Du kanske redan är hooked liksom, på det här ämnet och det som vi kommer fortsätta med under den här kvällen. Vi är bara alldeles i starten. Håll till godo med den här sången och så välkommen tillbaka efteråt så ska vi gå vidare. Välkommen alla sammen. Det här är en väldigt bra och varm med dere. Det är många som ser på oss ikväll i Norge och i Sverige. Och det som är väldigt viktigt är att, bara säga att det är viktigt för oss att vi kommer i mål med budget för, för, för augusti. Vi har precis kört Albanienkampanjen och vi är så glada att vi hjälper de fattiga. Och nu vill vi bara be och fokusera att Gud hjälper oss till att också följa upp alla behov som Vision Sverige har. Och därför vi, i kväll, har vi ikväll en fantastisk möjlighet att du kan vara med Välsinga, för Sverige och du blir du och Den boken med Mats Lander, eh, den är en fantastisk bok. Jag är anbefalad på Det starka. Så det är en väldigt god bok till att läsa och till att också ha detta inne i, i förstånd. Du kan också ge svar till alla de, de viktiga frågorna som, som du, du träffar på arbetsplats, på skolan, skolan Munabo. Det är väldigt viktigt. det Vi hoppar och ber att kanske 50–100 böcker, kan 500 kronor eller mer, Och vi kan sända den boken till dig. Och varför gör vi det? När du gör detta, då vi som Sverige och då också bli vi är så glada med alla de gåvor som redan kom i augusti. Vi är så tacksamma så, så tacksam att ni står med oss varje dag, varje vecka och varje månad, så kanalen står på egen ben. Och når många människor i Sverige. Vi bara det mer än någonsin 2023, att vi är välsignade med flera givare, flera bönder, och flera dörrar som har öppen som gör kanalen så viktig Sverige. Vi är inte en kommersiell kanal. Vi förväntar oss inte att världen ska stötta Vision Sverige. Vi förväntar inte att de som inte tror och, och sänder pengar. Men vi förväntar oss att de som ser att Sverige kräver Jesus de står med oss och välsignar Sverige. Nu kan ni 500, någon kan ni 5000, 000, nu ge ni 100 000. Det var en som gav en stor gave. Och Vi sänder en att äh, är, det, är det riktigt antal äh, siffror. på? Och det är, Ja, det är riktigt. Det är väldigt viktigt arbete för Sverige och jag vill stötta Vision Sverige. Vi är så tacksamma för det. Nu har ni 50 kronor och nu är det 500 och nu har ni möjlighet att ni 5 000 eller 50 000. Det är viktigt att alla samman, tillsammans gör själv och, och låter Vision Sverige stå på egen ben. Så jag ska inte bara snacka varm om att ge, men jag ska snacka varm om att För nu vill du välsignar Vision Sverige, du är också också välsignad. Så du kan bara sända en melding. Du, kan, du kan ringa callcenter, så kan få den boka skickas till dig på, i posten. Eller du kan swisha, eller om du är i Norge, du kan vipsa. Någon kanske vill ge ut en boka, du bara fyll fri till, till att göra det. Det viktiga är att tillsammans, Vision Sverige, go live. Vi har Jesus till hela Sverige. Som sagt, den enda kanal som kommunicerar evangelia i Sverige idag med fem olika språk, det är Vision Sverige på svensk, arabisk, farsi, somalsk och serbo-kroatsk Och vi ser folk bli frälst från olika nationerna genom Vision Sverige. Så var välsignade. Och ikväll, det är en viktig kväll med argumentation och vi tror att det är så viktigt att vi fokuserar på apologier och vi fokuserar på att ge argumenten det säger Jesus många gånger brukta argumentation till att sända en idé till folk i deras och och deras så de kan få sannheten in och Vi har tro på detta också. Så Gud välsigne dig, och vi gläder oss till att fortsätta med programmet. Ja, Du tittar på TV-Vision Sverige. och eh, Vi är här i studion med Mats Lander och eh, pratar apologetik, alltså försvar för tron eller att eh, kunna ge rationella argument för att Gud existerar. Och eh, Det är oerhört spännande och eh, intressant ämne. och Vi har bara kommit till inledningen. Eh, eh, jag försöker ta oss lite vidare, men jag vill ändå vara kvar lite. Grann, för grann jag, jag har hört dig berätta hur du blev kristen. Ja just det. Och Då kände jag igen mig när du beskrev att ingenting i, i den miljö som du växte upp i talade om i huvud taget, att, att, att det skulle vara ett alternativ att tro på Gud. Och, utan Vetenskapen var det som var det självklara sanningsinstrumentet. Det enda sättet att veta någonting om tillvaron. Och, och, och Gud var någonting gammalt, det var någonting förlegat. Det var någonting eller det existerade knappt som ett alternativ, för mig i alla fall. Och lite jag kände igen när du ja, beskrev. – ja. Det var absolut så, ja. Nej, men när man växte upp på 80-talet så, så var det ju en självklarhet att, att religion var förlegat. De enda som trodde på Gud det var de som hade fått det med modersmjölken. Jag tänkte ju inte på vad jag hade fått med modersmjölken. vad jag hade vuxit upp i. På något vis är det så, vuxit När man tillhör majoritetsperspektivet så tror man att man per automatik är neutral, och så är det ju inte. Mm. Det är ju lika mycket ett ställningstagande som, som vad som helst annars. Så att säga, va? Men, men så tänkte jag så här... Ja, de har fått det med modersmjölken, de här få som är gudstroende och kristna. Då man har blivit påverkad av sin omgivning, så här, va? men det har ju inte jag. För jag är ju objektiv. ju mm. eh, eller, eller så har man mått dåligt. Det har varit jobbigt. Man har blivit mobbad eller haft jobbiga saker i livet och så behöver man någon sorts tröst i tillvaron. En metafysisk nallebjörn som man kan krama och, och, och då blir det Gud som man då tror på. Och så, där, va? så det är en krycka som, man behöver, som en del behöver. Och jag hade en ganska... Trots att mina tankar kanske inte låter så respektfulla så, så hade jag en ganska respektfull attityd till kristna. Jag kände att ja, du får tro det om du vill. Va? Jag, jag förklar, försvarade en tjej som hade blivit kristen i klassen, som blev mobbad för det. Eh, så sa, men, hon får väl tro vad hon vill, så här, sa jag då. Sådär, va? mm. Mm. Så, så, så var det ju. Men, men för mig var det ju... Jag tänkte så här, tänk om det vore sant. Det vore ju fantastiskt om det vore sant. Mm. Liksom, Jesus har gått på vattnet och han har helat människor och han har uppstått från de döda. och Han har sagt de här sakerna. Det, det, det finns något väldigt attraktivt i det där. Det kände jag som ateist. Liksom. Men, men det är omöjligt. Det är vetenskapligt omöjligt. Det kan inte ske. Det är omöjligt. Jag drogs mellan de där två. För å ena sidan så längtade jag, sen så förstod jag att det går inte. Och jag, jag kunde känna att jag, jag skulle gärna vilja tro. Men det går inte. Det går inte. Och, och det finns, ibland så tycker jag vi kristna gör lite fel. Ibland så säger jag, men välj och tro. Så här. Ja, men välj och tro, det går väl inte bara att välja och tro? Tänk dig själv, försök att, om du tänker så här, jag skulle så gärna vilja vara på en paradisö. Det vore fantastiskt att ligga vid sandstranden där. Ja, men Blunda bara och, och tro att du är där. Ja, försök Försök och se om det går. Man blundar och tänker nu ska jag vara på en fara. Nej, det går inte. Titta fortfarande ut på regnblasket. <laughs> ja, jag menar det. Du, du kan inte få dig själv att tro någonting. bara för att du tycker det ska vara trevligt. Att tro det. Däremot, det du kan göra det är att börja göra såna saker som ökar möjligheten för dig att få en sån tro. Om vi tar Paradisön. Gå till en resebyrå, bläddra, ta fram lite pengar. Köp en biljett, åk till Arlanda, flyg dit, landa, åk till Paradisön. Och så märker du så Ja nu kan jag inte tro annat än att jag är på en paradisö. <laughs> då kan du inte tro något annat, för du, erfar, du upplever det. Du, du valde att göra sånt som gjorde det möjligt för dig att uppleva det du ville tro. Och vad gjorde du då? Det jag gjorde, det vi kan göra, och det vi kan uppmana människor till att göra är Gå till kyrkan, läs Bibeln och framför allt, be. Mm. Och, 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 och det jag gjorde var att jag bad min första bön på ett väckelsemöte där jag delvis inte fattade någonting överhuvudtaget av vad som sades. Jag kommer ihåg hur jag spände hjärnmusklerna för att förstå, vad säger den här predikanten? Det här är en rörelse som finns idag i Sverige, nu ska vi se vad de tycker. Så här. Och, jag, och jag kommer ihåg att jag liksom jag förstår orden, jag fattar inte vad man vill säga. Jag fattar inte poängen. Liksom. Mm. Eh, men jag märkte ju, här finns det människor som verkligen tror. Det var lite pinsamt också, för det var ju en sån här karismatisk, med, med tungotal och, och hallabaloo och shakabahaj och allt vad det var. Så här, jag kände så, här, Wow. vad obehagligt. <laughs> Alla Stockholms religiösa knäppskallar samlade på ett och samma ställe och där är jag som om jag var intresserad av det här. Det är ju pinsamt. Liksom, va? Så där kände jag. Samtidigt så kände jag så här. okej, okay, de tror på sin grej. De mm. tror sannolikt, annars beter man sig inte så här, mm. och jag, Det var lite det på gränsen till mentalsjukt, sådär tyckte jag. Men samtidigt, okej, okay, om Gud finns då är det inte mentalsjukt, då är det förnuftigt att be. Alltså då är det förnuftigt att kommunicera till den Gud som har skapat vår hjärna, skapat vår talförmåga, skapat vår förmåga att kommunicera. Han vill ha kommunikation. Då är det förnuftigt. Men, men jag kan bara inte tro. Men det jag gjorde var att jag tänkte så här. okej, okay, vad har jag att förlora? Mm. Ingenting. För om Gud inte finns, då går min bön ut i tomma luften och ingenting händer. Men om Gud finns, då kommer han att svara. Paradoxalt nog hade jag nästan mer tro på att Gud kommer svara på bön innan jag blev kristen än vad jag har nu, när jag har bett jättemycket för en massa saker och det inte händer. Det är väldigt mycket som inte händer. Man får be väldigt länge, man måste ha uthållighet. Men då tänkte jag så här, Nej, men det är klart att Gud svarar om man finns. Så jag har ingenting att förlora. En annan tanke jag hade som också kom mycket från, från resonemang och argument och det visar sig att det där var ett argument som, som också jag har med i böckerna här. Nämligen att, att om om livet faktiskt inte har någon mening. Jag är här av en slump. Det, det finns ingen tanke bakom min eller någontings existens. Då är livet verkligen meningslöst. Även om det är roligt och man spelar fotboll och har vänner eller bildar familj eller vad det kan vara, och meningsfullt jobb. Ja, det kanske känns meningsfullt. Men den känslan av meningsfullhet är en bubbla. Det är ett luftslott. För i verkligheten så finns det inget syfte med någonting. Mm. Det är sanningen. Och jag kände då som ateist, om det är sant, då vill jag äta den sanningen. Då vill jag svälja den hela och hållen, för jag vill tro på det som är sant. Jag vill vara ärlig med hur det är. Och när jag försökte ta in den verkligheten, då kände jag så här, då stirrar jag som i ett svart hål som är oändligt av meningslöshet. Mm. Och då kände jag så här. okej, okay, om det här är sant, att ingenting spelar någon roll ytterst sett, då kan jag lika gärna bli kristen. Då kan jag lika gärna chansa. För om jag chansar att bli en religiös knäppskalle, så är ju det lika meningslöst som att gå omkring och hylla någon ateism och vetenskap och förnuft. Det är lika meningslöst det. Allt är exakt lika meningslöst. Men om Gud finns så kanske jag ska ändå chansa. Be och ropa. För om det finns en Gud som har skapat oss, då är livet meningsfullt på riktigt. Oavsett om jag känner det eller ej, då finns det en grund, då finns det en plattform. Då, då är verkligheten en annan. Mm. Och, då, och, och då finns det en grund för, för, för mitt liv. Och, och då kan jag lika gärna chansa på det. Så här. Och Det här var ju som min hjärna som sa till ett hjärta. Jag, jag, jag börjar ju inte tro på grund av, av det här. Utan, utan Snarare så var det som att... Vad har du förlorat Mats? Ingenting. Mm. Mm. Och Det var det som jag hade bakom. i bakgrunden med mig när jag var på det här väckelsemötet. Och då tänkte jag så här... Ja, Okej, okay, Gud, om du finns, då, då vill jag tro på dig. Mm. Om du finns, så, så visar det på något vis. Och, och Det hände ju ingenting som jag kunde se, men här inne... så var det som om det liksom föddes tro i mig. Så här. Jag kommer ihåg hur min tonårshjärna så här Shit! Gud finns! Jag tror! Är det så här du blir hjärntvättad? Vad händer? <laughs> <laughs> det är och och, och, och tro jag, jag kan tro. Gud finns. Jag, Gud finns. Han finns. Mm. Det är sant. Och, och, och det var ju en upplevelse, det var ju en erfarenhet. Men det, var, och det, det finns psykologiska förklaringar. Det finns psykologiska studier som visar att om du får någon att göra någonting som personen egentligen tvivlar på så kommer den personen i efterhand att, så att säga, anpassa sina känslor och resonemang efter det där valet som han, han eller hon hade gjort och därmed så att säga, rationalisera i efterhand. Mm. Rätta, lägga till rätta i efterhand och säga ja men titta nu tror jag på det här också fast du egentligen inte gör det. Det finns såna där. Och då tänker jag så här, Ja var det det som hände med mig? Ja, ja. ja, om det var det som hände så tror jag i alla fall. Ja, ja, ja. Men, men du, du, du stannade inte där och du nöjde dig inte riktigt Nej. där. Nej, det gjorde det inte. kanske är olika hur man är, hur man är som människa. <laughs> som människa. Jo, jo, är För du har skrivit, skrivit, idag åtminstone som jag får det, till sju böcker. Ja, något sånt. Ja, ja. Som handlar just om rationella eh, anledningar. Men det var inte det rationella som tog dig till, till tron. Man kan säga så här. Eh, jag, jag tycker argumenten och apologetiken och det rationella, Det rationella. är ungefär som en cykel när man ska åka och bada. Eh, cykel, eller bilen, det, den, liksom, den tar mig från, hemifrån till stranden. Men sen måste jag lämna. Jag cyklar inte ner i vattnet. Jag ställer cykeln och sen måste jag ta steget ner. Men apologetiken, resonemang kan föra mig till en plats där jag... Och det var så det var för mig. Mm. Alltså, även om jag inte hade läst någonting så just argumenten, resonemangen, gjorde att nej, men jag, jag bör vara öppen. Mm. Och, och det förde mig till den platsen där jag var villig att söka och be min första bön. Mm. Och det var bönen som gjorde att tro föddes. Där hände det någonting, Det är sant. Det går inte att göra med argument. Mm. Där måste man ta steget. Men det är inte ett steg, det är inte ett, ste, det är inte ett sorts irrationellt steg som man bara tar mm. hipp som happ, mm. utan det är ett steg som har goda skäl för sig. Ta det här steget, ut i vattnet. Smaka och se mm. att Gud är god. Första gången du smakar på en apelsin, du vet inte hur det kommer upplevas, men du måste välja att göra det. Men du kan ha goda skäl. Mamma och pappa säger, men det smakar gott. Det är gott. Mm. Prova, mm. Det är, det, den är nyttig. Så här, jag har skäl att lita på mamma och pappa. De, eller kanske kommer någon professor som säger att den är nyttig. Jag, jag, Okej, okay. jag har massa goda skäl till att ta det här steget, men, men ingenting. Inget argument, inte vad någon säger, kan ersätta smaken av apelsin när jag väl känner det. Samma sak här. Och så är det med relationer, så är det med nästan allting. Vi måste erfara det och då måste vi välja att göra någonting. Eh, men vi kan inte bara liksom börja att tro så här, för det mesta. Kan vi inte det. Utan vi måste välja att göra något. Mm. B. söka i Bibeln, läsa, titta på Youtube kanske, Res argumentera. Fråga frågor till människor, gå på gudstjänst. Men bönen tror jag nästan är det viktigaste i det där. Och bönen menar jag då är rationell. För tänk dig om du upplever en... Om du är ute i skogen och går och det blir mörkt och du är vilse. Och du har liksom ingen aning om var du är. Är det då inte förnuftigt att någon gång då och då, särskilt om du vet att du kanske har skadat dig eller på något vis är i nöd, är det då inte förnuftigt att då och då ropa? – Hallå, är det någon där? Hallå, hjälp! Så här du vet inte om det är någon där ute. Men det är förnuftigt att slänga ut den där frågan. Ropa. På samma sätt upplever du en andlig nöd, en, en, en liksom... Nej, men jag, jag behöver Gud. Om Gud finns så behöver jag honom. Det, ja, då är det rationellt att be. Då och väl är det väldigt vanligt, skulle jag. nog gissa. Faktiskt vanligare än vad vi tror. Väldigt många svenskar ber, även om de säger att de inte är religiösa mm. eller inte går till kyrkan. De kanske har någon egen liten så där, privat tro. Fine, gör det. Fortsätt att göra det och fortsätt att söka. Mm. Jesus säger den som söker ska finna. Mm. Och, och Jag tror att, att det största problemet är när vi inte söker. När vi liksom bara slår oss till ro och säger jag klarar mig. Jag, jag har... Jag har det jag behöver. Och så där. Men då, då kväver man hjärtats längtan. Och då, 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 då börjar man att dö, på något vis. Då har man liksom... Nej, låt det leva. Sök, sök Gud. Cykel, Följ din längtan. Den här ja. cykeln som tar oss till, till badplatsen... Ja, just det. Den är så otroligt ovanlig i Sverige. Jag. Ja. Jag, jag hörde nästan... Jag blev chockad när någon trodde på Gud. Det finns många Bara väg... det väckte mig. Exakt, det finns många vägbommar för de här fordonen som har satts upp längs vägen. Nej, det går inte. nej det går inte Vi kan väl konstatera att, att apologetik eh, behövs. Ja, jag tycker kanske, kanske mycket i vår kultur, vår, i västvärlden där vi tänker mycket och har en tradition av att tänka och vara rationella vetenskapliga under, under, under en lång, lång, lång tid, eh, så är kanske det också vägen till tro? Jag, jag tror att det är viktigt i vår kultur. Eh, och, och det beror ju också på, precis som du säger, Modern vetenskap föddes i, i Europa, i det medeltida kristna Europa. Det är där liksom rötterna läggs. Det finns i antika Grekland också, men det finns jättemycket antik vetenskap, Mesopotamien, Egypten och på massa ställen, bland annat i Grekland också. Men modern vetenskap, det som har skapat mobiltelefoner och, och, och datorer och så vidare, det, de rötterna är, är, är från medeltiden, den kristna medeltiden och Europa. Och, och Det beror på att Europa var den första kontinenten som genomsyrades av bibliskt tänkande, skulle jag hävda. Jag har skrivit en bok om det där som heter ”Utan Jesus, ingen mobil i fickan”. Mm. Som handlar just om att, att det är den kristna tron som faktiskt lägger grunden för det vetenskapliga tänkandet. Tillsammans med andra saker, men utan kristen tro och en massa övertygelser som finns i kristen tro mm. så hade vi inte fått modern vetenskap. Och det är vad vetenskapshistoriker säger. Det är inte mm. vad kristna säger, utan det var historiker som man, har studerat det här, säger Så att du har rätt. Vi har en historia och en, vi, vi slår oss lite för bröstet. Vi är västerlänningar, vi är europeer. vi är vetenskapliga, vi är rationella. Men lite grann är problemet att, att vi är inte så förnuftiga som vi tror oss vara. Och vi, är, vi, och vi har en bild av vetenskapen som inte alltid matchar med vad vetenskapen faktiskt säger. Mm. Så det här, är, det här är liksom- lite grann av ett sorts kulturellt högmod som finns hos oss, skulle jag hävda, och, och, och som sätter sig i vägen för hjärtats andliga längtan, för tron, för kristen tro. Man stänger av redan från början, för man tror sig veta så himla bra. Mm. Och just i relation till det, vad säger Paulus? Han säger vi bryter ner tankebyggnader som uppreser sig mot kunskapen om Gud. Mm. Så vetenskapen, eller tron på vetenskapen snarare, inte vetenskapen i sig, men tron på vetenskapen har blivit en sån där tankebyggnad där vi, ungefär som Babels torn, det är liksom, vi bygger upp det här. För det, och det, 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 det är vi som har gjort det. Det är våran grej, på något vis. Det finns mycket stolthet och, och högmod i det, som jag ser det. Och, och som hindrar tron. Därför är just apologetik kring de här sakerna viktiga nycklar. Att vi inte drar oss undan där. Det är absolut inte hela bilden, det måste jag säga. Utan det är en, en Tårtbit i den andliga kostcirkeln. Vi behöver massor med andra saker. Jag menar bön, lovsång, diakoni där man hjälper människor och liksom bibelläsning. Och det är jättemycket gemenskap, jättemycket annat som behövs. Men vi behöver också den här biten och där har vi nog blivit lite svältfödda. Därför att vi har blivit lite rädda för den ateistiska framfarten där man säger ateism och rationalitet, förnuft och vetenskap, det hänger ihop. Och om du inte är ateistisk då kan du liksom inte vara vetenskaplig och förnuftig. Mm. Och, och Det där är väldigt ohistoriskt. Men det börjar luckras upp? det här. Jag hoppas på det. och jag tycker man ser tecken på det. Absolut. Mm, mm. En annan bra anledning till apologetik är väl eh, just det motsatta. Du och jag kom till tron i vår ungdom. Ja. Men det är många som förlorar sin tro också i sin ungdom. Just det. Man kommer från en kanske kristen uppväxt du har aldrig ja. tänkt på det, utan du har fått med dig i modersmjölken. Så att säga. Mm. Och, och vet inte varför du tror, men du tror och du trivs med det. Och så kommer ett första argument eh, som, som, som eh, spisar av Gud och säger att Gud kan inte finnas. Det mm. möter du på kanske när du går gymnasiet oh. eller vid, oj, universitetet. Oj, oj. Och så säger det pang och så förlorar du din tro. Tack att du tar upp det. för det där är så... Det, då, för då är det så här, i familjen, familjens självklarheter blir ju barnets självklarheter automatiskt. Då. Mm. När då barnet upptäcker att, att familjens självklarheter är inte alls självklarheter ute i kulturen, i skolan, på tv, medievärlden, i medievärlden, i resten av Sverige. då är vi ett, en familj som består av ufon i folks ögon. Liksom, jaha, är jag ett ufo plötsligt? Mm. Då krockar mina... Min, min familjs självklarheter med kulturens självklarheter och då har man inte fått hjälp att tänka igenom de här sakerna. Då. Har man inte fått, liksom blivit, eh, där, där mamma och pappa säger att ja, alla tror inte som oss och en del tror så här och, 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 och vi tänker så här. Och, och där, man, där föräldrarna faktiskt redovisar för den här konflikten och redovisar också varför håller vi fast vid den här tron och varför menar vi att det har blivit, varför har det blivit en självklarhet i mitt liv? Mm. Det här är ju väldigt viktigt att kommunicera till barnen så att de inte får den där, att de inte får den där chocken, liksom, går in i, i väggen när, när man upptäcker att min familj är jättekonstig. Och det är inte alls några självklarheter. Mm. Och, och det, det som händer då är ju att många ungdomar upptäcker saker i tron som det går att tvivla på. Mm och som man tänker så här, Oj, men det där verkar ju konstigt, Eller då är det där vetenskapligt eller är det där förnuftigt. Och så börjar man backa från tron. Man, man går baklänges ut ur tron. Man tittar på tron och säger ah, men det där tar jag avstånd från Eller det där lämnar jag och, det där. Mm. och Då backar man in i något annat. Och Det jag vill göra när jag pratar med såna ungdomar är att okay, du får okej, vara kritisk. Du ska kanske tvivla på vissa saker. för Har du inte tänkt igenom det, så har du inte. Mm. Då är det kanske dags att göra det och jag kan inte kräva att du ska bara börja tro på någonting utan att ha tänkt igenom det. Så att, fair enough. Men gör en sak. Vänd dig om då och då och kolla åt vilket håll du backar. Mm. Vad är det du hamnar i istället för det där som du har vuxit upp med? Vad är det? Och börja ställa frågor om det. Är det värt att tro på? Går det att tro på? Är det förnuftigt? Och det är precis det som jag gör i den här boken, i, i den tredje boken. Den som, som man, om man stöttar kanalen med 500 kronor så får man den här som en gåva. Det är precis livets absurditet utan Gud. Och det är här det finns en annan boktitel som säger I don't have enough faith to be an atheist. Jag har inte tillräckligt med tro för att vara en ateist. Det är precis de här problemen som många kristna ungdomar inte har levande för sig. Därför att vår kultur låtsas om att allt är okej, okay, man kan vara ateist, det är, det är förnuftigt. Oh, vilka hål det finns här! Det, det, det finns såna brister i den ateistiska världsbilden, den naturalistiska världsbilden. Och, och Det här är något som filosofer kan prata om, en del väldigt öppet. Till och med ateistiska filosofer kan prata ganska öppet, en del, inte alla. Om, om vilka enorma, enorma problem man har om man ska tro på atismen på riktigt. Mm, mm. Du kan inte tro på fri vilja, Du kan inte tro på rationalitet, Du kan inte tro på moral Du kan inte tro på mening med livet. Det är såna saker jag tar upp i den boken. Dessutom så blir det svårt att tro på vetenskapen, till och med. Du har svårt att tro på medvetandet. Moralen sa jag redan. Och så ska vi ta upp ytterligare saker i de andra kommande böckerna. Så att, ja, du vet. Det, det är inte det ska vi kasta oss in i. Det ska vi kasta oss in i, här. en efter en av de här böckerna. Men vi viftar en gång till med den boken som blir din eh, om du passar på att bli en givare idag på 500 kronor. Då är den här blå, fina boken finns Gud, om livets absurditet utan Gud och en del andra ämnen som du får på köpet i den här. Eh, så hoppa på ikväll. Eh, vi, vi ska dyka in lite djupare i varje sån här eh, bok om en liten stund. Så Håll till godo med en sång så är vi strax tillbaks. Ja, välkommen tillbaks. Eh, vi har ju en eh, intressant samtal ikväll som rör sig om eh, rationella skäl för på Gud. Och vi ska dyka in lite nu. Vi har Mats Elander med oss här. Och, eh, han har ju startat en bokserie på åtta böcker och eh, har kommit till nummer fyra. Och det är bra, för då har man en liten uppdelning av de här ganska komplexa Ämnena och kanske som var för sig kräver en, en viss sorts tänkande. Behöver förstå olika saker. Så Det tycker jag känns jätteintressant. Den här eh, Bok nummer tre som du får idag om du, om du eh, blir en givare på 500 kronor... Det är redan tre stycken som har slagit till på den. då. Kristina, och Maria och Åke eh, får snart sin bok. och Vi tackar er också, för att samtidigt så stödjer ni den här kanalen. Eh, innan vi nu kastar oss in... Det här är min sista, lite inledande fråga. hoppas jag, så, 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 eh, Min uppfattning är, när man ser på debatter... Vilket ju, mm. Det är jättebra att det debatteras mellan eh, kristna och ateister. Eller teister, ibland brukar det handla mer om, och, och, eh, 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 och ateister. Att Det är alltid de kristna som försvara, får försvara sina ståndpunkter mm. sin världsbild, men det är väldigt sällan tvärtom. Och mm. Det är som att eh, det är bara de kristna som har en världsåskådning som ska beprövas, men det är lika mycket... det som Du nämnde när du sa att du, du backar ut, men glöm inte att titta på vad du backar in i. Just det. Blir, börjar de kristna debattörerna bli duktigare på det För Ibland så tyckte att man tog för stort ansvar för själva debatten. Ja, ja, ja. Nej, men det, där, det där är frågan om bevisbördan. som den kallas ja. för. Och i, I min bok Gud och hans kritiker så har jag ett helt kapitel om just det med bevisbördan. Många ateister hävdar ju att den gudstroende har hela bevisbördan. Ja. Jag har ingen bevisbörda som ateist. Och det där är ett feltänk. Jag försöker visa varför. Eh, man måste resonera lite grann kring det där för att för att se det. Men, men, men man kan ju bara säga så här. Båda påstår någonting om den yttersta verkligheten. Hur ser den ut? Är den personlig? Är den opersonlig? I båda fallen så påstår man någonting. Och Påstår du något så får du ge skäl för det. Och Då har mm. båda samma bevisbörda. Mm. Båda har, eh, har liksom en uppfattning och båda bör ge skäl för sin uppfattning. Mm. Så, så det är lika för båda parter. Och här skulle jag nog säga att kristna filosofer och apologeter och så som är med i sådana här diskussioner har blivit eh, mer medvetna om sådana här saker. Mm. Eh, en, en sån här sak är just var hamnar bevisbördan? Tillåt inte att, att, en, att hela bevisbördan hamnar i ditt knä utan börja diskutera varför ska jag ha hela bevisbördan för? Mm. Och börja attackera. Det. Eh, och och, och det, det tror jag nog att jag gör i de debatter jag har varit med på. Det finns några på Youtube där jag diskuterar bland annat Christer Sturmark och, och några andra. Och då brukar jag alltid ta upp eh, sådana argument som handlar om att naturalismen eller ateismen faktiskt inte kan svara på eller göra reda för, för sånt som vi alla, så att säga, måste tro på som människor. Eh, det finns ingen plats för det. Och då frågar man sig varför ska jag ha en livsåskådning eller en filosofi eller en världsbild som, som, är, som helt enkelt utesluter sånt jag måste tro på som människa? Det, det Ska vi inte ha en livsfilosofi som faktiskt är reda för, för det liv jag lever och de upplevelser och erfarenheter jag har som människa? Vi ska väl ha en filosofi som matchar det mänskliga livet och inte en filosofi som, som inte ens rymmer stora delar av mänskligt liv. Mm. Så jag menar, det verkar irrationellt, till och med korkat, mm. att tro på en sån filosofi eh, när du inte kan tro på den i verkligheten och i praktiken. Mm. så, så, så då, Där brukar jag gå till angrepp, så att säga. och, och, och Min erfarenhet är nog att många artister är helt, eller nästan helt, oförberedda på det. Mm. För De tror nämligen att de bara har att attackera, de har ingenting att försvara. Mm. Jag kommer ihåg Vid ett tillfälle så hade jag en debatt i Lund med en, en kille som var humanist. Och, och, och Då sa jag just det här att jag fattar inte hur du kan tro att du med din hjärna... och Det här är ett argument som finns i den här boken, för övrigt. Eh, eh, hur, hur kan du tro att din hjärna samlar på sig sanna trosföreställningar och kan bearbeta information om verkligheten på ett förnuftigt sätt. När din hjärna, enligt din egen tro och din tro på evolutionsteorin, den naturalistiska ateistiska evolutionsteorin, säger att din hjärna har formats enbart utifrån överlevnadsfaktorer. Bara därför, inte för att söka sanning, inte för att få förnuftiga trosföreställningar. Om du tror att din hjärna och dina ögon, synnerven, hela den här förmågan att ta in saker från verkligheten. Om du tror att det har ingenting med sanning att göra. Ingenting med förnuft att göra. Utan bara med överlevnad. Ja, då kanske din hjärna och ögon och såna här funkar bra när det gäller att plocka bananer springa från lejon, veta hur man gör för att, för att föröka sig och ta hand om ungarna. och såna här saker. Ja, visst, okej, okay, sånt är det anpassat till. Men djupare sanningar, låt oss säga, om nebuloser eller atomteorier eller evolutionsteorier, allt vetenskapligt eller logiska sammanhang, och så vidare, och så vidare. Du är inte gjord för det. Mm. Och varför springer du omkring och tror att du som ateist har någon sorts grund för vetenskapliga sanningar när hela din hjärna och hela ditt sätt att funka på inte är gjort för det? Och du säger det själv! Hur får du ihop det? Det fattar inte jag. Skillnaden mot mig då så, som tror att i begynnelsen var logos, i begynnelsen var ordet. I begynnelsen fanns förnuft, för Gud är förnuftig. Och det är den förnuftige guden som är rationalitet så att säga. Inte bara, men också. Som har skapat en värld som funkar på ett visst sätt. Och skapat oss människor till sin avbild så att vi kan förstå det där. Det är samma sorts förnuft med vilket han har skapat som med vilket han har skapat oss. Och som vi kan använda för att förstå det här. Det sitter ihop. Därför att jag börjar med en förnuftig, evig Gud. Men har du inte det? Hur i all alltså sin dag kan du tro att din hjärna överhuvudtaget kan, kan liksom. Varför litar du på ditt förnuft för när du inte har någon som helst grund? för den tilliten. Det fattar inte jag. Har du någonsin tänkt på det? Och Han säger... Nej, jag har inte tänkt på det. Ärligt? Ja, han var ärlig. <laughs> det här får oss in på, på första boken, eh, att, att eh, eh, världen är designad. Just det. Som du är inne på, den gula. nummer ett där. Den röda. Förlåt, den röda. Vad har den för underrubrik? om designargumentet utifrån universums finjustering. Det här är ett jättehäftigt argument. Och, och Målet med den här boken och de andra böckerna är... Jag har skrivit, jag har skrivit det här. Jag, det är jag och André Jute, en kompis, filosofikompis till mig som är jätteduktig. Han och jag har skrivit det här tillsammans. Och, och, och Målet är som jag säger då. att min morsa ska förstå det. Mm. Eh, åtminstone i början. <laughs> Sen bygger vi vidare. Men det handlar inte om att man ska vara utbildad, kunna ha läs, läst på universitet. Utan är man en vanlig svensk person, eller ja, bor i Sverige och, och vill tänka, vill försöka förstå och är läskunnig. Då, då, då är tanken, då börjar vi från början och så bygger vi sakta. Mm. Och, så, och så blir det mer resonemang men målet är att det ska vara begripligt. Och, och hur vi lyckas med det, det det är ju våra läsare som får bedöma. Va? Men är det samma filosofi genom hela serien? Det, det är försöket ja. Det mm. försöker vi göra. Det är den pedagogiska filosofin som vi har. Det ska vara eh, tillgängligt men inte ytligt. Det, vi, vi går på djupet och tar svåra filosofiska resonemang och försöker göra dem begripliga med bilder, liknelser, berättelser och sådana saker. Mm. Det, det är målsättningen. Och i någon mån har vi lyckats, det vågar jag säga, men om vi har lyckats så mycket så att alla blir nöjda, det, det vet jag inte. Men, men det häftiga då med det här argumentet som handlar om universums finjustering är att astrofysiker, som det heter, de som, som studerar fysiken utifrån med, med rymden och även vanlig fysik så att säga, gravitation och, och, och kemi. Det här med eh, atomer, hur de sitter ihop och de krafter som finns där. En massa grundkrafter eh, i naturlagarna och i, i fysiken. De är så fantastiskt, otroligt. Jag kan inte säga det tillräckligt många gånger. Finstämda. Eh, är precis inställda helt rätt för att vårt universum ska kunna innehålla liv. Inte att det ska innehålla liv, utan bara att det ska kunna innehålla liv. Tänk dig att ett akvarium som är perfekt gjort för fisk. Mm. Alla fiskar skulle trivas där, stormtrivas, allt är perfekt. Sen om det finns fisk där eller ej, det är en annan fråga. Mm. Den struntar vi just för tillfället. Ett sånt perfekt akvarium för fisk, ja, Universum är ett, per, ett perfekt akvarium så att säga, för liv. Om man då tänker sig att det här är mä, olika mätare man ställer in. Ja. Vad, är de, vad är det man ställer in? Jag, jag har ju hört elektromagnetisk strålning. Ja, just det. Eh, det måste vara perfekt. Och, vad, vad är de andra liksom, som man kanske känner igen? Då, man hör det igen? Vad, ja. Amen, och det är, jag är inte fysiker och naturvetare så jag litar ju på auktoriteter och de som, som beskriver det här. Men som jag förstår det så är det, man, man kan man jämföra med ett med ett sånt där mixerbord, ni vet. Mm. Jättestort med massor med knappar. Så här. Och Då skulle man kunna säga att om det där mixerbordet då var kopplat till en universumskapande maskin mm. så handlar det om att allt det där måste vara fininställt exakt. Och Sen när man drar i spaken och man får ett universum då kommer det vara ett livstillåtande universum om det är exakt, exakt, exakt mm. på alla de här. Är det någon som är pyttelite fel och du skapar ett universum ja då kommer det inte kunna innehålla liv, tycks det så. Okej, okay. och vad är de här knapparna då? Ja, en sak är gravitationen. Gravitationen är ju en, en sorts sugkraft som materia har på ett konstigt sätt. Den su materia sucks. Materia suger, suger till sig annan materia. Och, och, och den där sugkraften är så att säga lika stor. Har du en större eh, klump materia så kommer sugkraften just vara så stor som om du lägger till alla bitarna, så att säga, alla små atomernas sugkraft, så blir det just den sugkraften för den klumpen. Så att säga. Och det där är enhetligt i hela universum. Hade den där sugkraften, gravitationen, varit lite starkare, pyttelite starkare, eller pyttelite svagare, i båda fallen så hade vi inte haft liv. Det är ett exempel. Ett annat exempel är, är eh, den eh, atomens Liksom förmåga att hålla ihop där, protoner och neutroner, mm. att det ska hålla ihop. Det finns en svag kärnkraft kallas det för. Den måste vara exakt rätt. Relationen mellan den och elektronen, den här negativa som snurrar runt, måste, den proportionen måste vara exakt rätt. Det är sådana här naturlagar som måste vara exakt rätt. Men det är också initialvillkor som det kallas för, alltså startvillkor. Som till exempel om vi utgår från Big Bang-teorin som är den i, i dagsläget den bästa teorin, inte om hur universum blev till, för ingen som vet. Man vet inte vad som orsakade det, så att säga. Men universums allra tidigaste tid, det är mm. det Big Bang-teorin säger någonting om. Och då är det så att, att, att om Big Bang Smällen så att säga, hade smält lite starkare eller lite svagare. I båda fallen hade vi inte haft, kunnat ha liv. Eller om den inte hade så att säga, varit lite ”tweaked”, lite, lite, lite snedvriden. För Då hade inte materia klumpat ihop sig i galaxer, utan det måste vara precis lagom. Det, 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 ungefär, Big Bang är ungefär så här. Tänk dig att du lägger eh, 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 kandelabrar Bord, jättefina bord, stolar. Först, först så lägger du en eh, massa med dynamitgubbar. Och så har du en stubbin. Och sen Ovanpå det lägger du fina bord och, och glas, eh, fina glas och tallrikar och bestick och kandelabrar och, allt, och bordstuck Allting lägger du där på en hög. Och sen fjuttar du på så här. Och sen boom <laughs> Och sen när röken har lagt sig, då har du en Nobeldukning där. Det är Big Bang. Mm. Det är big bang. Mm. Och, och, och det tillsammans med alla naturlagar... Eh, och, och det intressanta är att de här måste också vara inställda rätt i relation till varann. De ska inte bara Ändrar du in... på den, så då har du också ändrat ja, på den. Ja, där. Och... Sådana där saker handlar om, så, efter vad jag förstår. Då, så att, det, och, och då kan man ju fråga sig hur räknar man hur räknar man på det där. då? Ja, då, då handlar det om, om gravitationen var noll, så att säga, det fanns ingen gravitation, och sen kan man ju inte ha evighet då, en evig stark gravitation, så man får ju liksom dra ett streck någonstans där det blir meningsfullt att dra det, så att säga. Och så får man säga, okej, okay, alla små hack däremellan, hur många... Om, om man skulle ändra sådär pyttelite, okej, okay, då kan man inte ha liv. Om man ändrar sådär pyttelite neråt då kan man inte ha liv. Ta den pyttelilla skillnaden och dela in noll till vad det nu är för siffra man tar där uppe och se hur många sådana möjligheter det finns. Och så ser man det bara den möjligheten där du har ett livstillåtande universum. Och så gör du det med alla de här eh, eh, parametrarna. Exakt. Och så tar du dem gånger varann. Och något i den stilen gör astrofysiker. Det finns två stycken vars siffror jag har tittat på. Den ena heter Donald Page, den andra heter Roger Penrose. Mm. Och båda säger att chansen att universum ska vara livstillåtande utifrån Big Bang. Den här första händelsen. Som man nästan känner finns lite grann i det här Var det ljus? Var det ljus? Mm. Så här va? Nåväl. Mm. Men, men den här första händelsen. Chansen att det ska leda till ett universum som kan innehålla liv är en chans på tio upphöjt till 10, upphöjt en gång till till 123. Den ena sa 123, den andra sa 124. Så de är lite oense där om det ska vara 123 eller 124. Men, men och, och, och att förstå den siffran är ganska svårt. En chans på 10 upphöjt till 10, det betyder att det ska vara 10 nollor. Men sen om du upphöjer en gång till, då är det inte upphöjt till 10 utan då är det upphöjt till 10, upphöjt till 100 000 miljarder miljarder miljarders, miljarders, får man säga, miljarder 17 gånger. Så många nollor! Jämför då med antalet nollor som finns i universum. Det är 10 upphöjt till 80. 10 med 79 nollor efter. Så många elementarpartiklar finns det. Atomer, kvarkar och sådana här grejer. Okej. Okay. Det är... <går> antalet, antalet elementärpartiklar är jättefå. 10 upphöjt till 80. Om du jämför med 10 upphöjt till 10 upphöjt en gång till, till 123. Så, så att om du kör ett lotteri där eh, du, du får välja en elementarpartikel och bara en. Det är bara en vinstlott som är elementarpartikeln. Du klistrar liksom lotter på varenda, varenda elementarpartikel i hela universum. Och så väljer du en. Då är chansen i det lotteriet att du vinner gigantiskt mycket större Gigantiskt, gigantiskt, gigantiskt mycket större att du vinner det är lotteriet än att vi lever i ett livstillåtande universum. Det, det, det går inte ens att jämföra på samma dag. Du har en annan rolig illustration. på det där. Vi har det i boken. här. Charlies Casino. Föreställ dig att du har en klasskompis som heter Charlie. Han har flyttat till USA, till Las Vegas. Han var lite tokig redan i skoltiden. Men nu så har han startat sitt eget kasino. När du fyller 30 så säger han så här... ja men, men... Mats, du, hör du, jag bjussar. Kom över till USA så får du hälsa på i mitt kasino. Okej okay då, det var ju lite oväntat. Så du antar erbjudandet, du kommer och han vill visa sitt kasino för dig. Kom så tar vi en liten rundtur, säger han. Låt oss titta på det här roulettebordet, säger han. Jaha, så tittar vi och så blev det en siffra. Jaha, då tänkte jag ja, det var ju märkligt, det blev, det blev första siffran i mitt tid. 10-siffriga personnummer. Oh. ja, det var väl inte så konstigt. Sen går du till nästa och säger men ”Kom med så går vi till nästa här.” eh, ”Oj, där blev det den andra siffran i mitt 10-siffriga personnummer.” Och sen när ni har gått och tittat på tio roulettbord så märker du så här att... För han sa i början så här, ”Skriv ner vad det blir för siffra”. Säger han så Jaha, så då tittar du på lappen och så märker du ”Det är ju mitt 10-siffriga personnummer”. Och då börjar du undra så här, Nej, men Charlie, Vänta nu, vem är han egentligen? Han, han är ju en gangster som, som, som har hittat något sätt att manipulera rouletteborden på så att det blir det han vill. Han, han är ju ingen hedlig typ. Jag, nu ångrar jag att jag kom hit. Du mm. drar slutsatsen att det här är designat. Det här är ond, intelligent design. Det är inte slump. Det är någon som tänker. Mm. Och så säger du till honom, men hur gjorde du det här? Vad då gjorde, säger han. Det var ju bara slumpen. Nåt måste det ju bli. Det, vill, det var då anklaga inte mig, säger han. Då tänker du i all sin dar... Nej, men det här kan inte vara slumpen. Eller, ja. Hur många siffror är det på ett roulette? Ja, Det är ju 0 till 36. Och det är 37 varianter. Mm -hmm. Och Tar man det då gånger 10 då får du 37 uppe till 10. Och Det blir väl typ en på 5 miljarder. Eller något i den där stilningen. Vi har skrivit ut alla siffrorna. Det är så mycket, Så mycket. det blir en otroligt liten chans. Mm -hmm. okej, okay, Du säger så här... Då. Okej, okay då, jag tror väl på dig. Då, fast jag kan inte riktigt tro på det, men okej okay då. Och så tar ni ett varv till. Ja, men vi tar ett varv till och kollar, säger han. Och samma sak händer en gång till! Och då tänker jag så här, nu, nu, hur gör du? säger du. Nej, men det var ju bara slumpen. Nej, ja, men vi tar ett varv till och det händer en gång till. Och faktum är att ni går, till och med, det går ju inte att genomföra, men låt oss säga att ni går tusen gånger. Och samma sak händer. Ni går en miljon gånger. Och samma sak händer. En miljon gånger i Charlies Casino och han hävdar är slumpen fortfarande. Du har fortfarande inte ens kommit i närheten av den lilla chans det är att vi lever i ett livstillåtande universum. Inte ens i närheten har du kommit. Mm. Och att då säga så här, jag föredrar att tro på förnuftet istället för att tro på Gud. Ja men du vet ju inte vad du pratar om när du säger så. Det är så Ofantligt, ofantligt osannolikt! Eh, och, och, och att säga så ja, men slumpen, det kan ju ändå vara slumpen... Okej, okay. Chansen att det är slumpen är så fruktansvärt liten att du borde inte tro på den. Mm. Du skulle aldrig i något annat sammanhang tro på den. Utan Du skulle direkt dra slutsatsen att det här är design. Det här är genomtänkt. Det är en överlägset bättre förklaring till och med när det gäller sannolikheter som är mycket mycket sannolikare. Så att säga, än det här. Mm. Så, så skulle det i alla fall dra den ja, om, om jag förstår saken rätt så är man ganska överens i forskarvärlden i den vetenskapliga världen om att eh, just det här argumentet om eh, hur finjusterat universum är... Man, man är dels överens om att det är finjusterat och att det är oändligt finjusterat. Det är inte någon stor debatt Nej, det är inte det. Får jag, får jag citera några, några fysiker här och astrofysiker? för Det är jättehäftigt vad de säger. Paul Davis säger så här. Jag tillhör den grupp naturvetare som inte bekänner mig till någon konventionell religion men icke desto mindre förnekar att universum är en oavsiktlig slump. Genom mitt vetenskapliga arbete har jag allt starkare kommit att tro att vårt fysiska universum är ihopsatt med en förbluffande sinrikhet, att jag kan inte acceptera det som ett rent faktum. Det tycks mig som om det måste finnas en bakomliggande förklaring mm. huruvida man vill kalla denna underliggande nivå för Gud, det är en fråga om smak och definition. Och så säger han också, jag kan omöjligen frigöra mig från intrycket att allt alltsammans är planerat. Det är Paul Davis. Han lutar lite åt new age, och lite sånt där men han är definitivt inte ateist. Sen har du en annan här, Fred Hoyle, som var agnostiker, eller ateist. Han agnostiker. Han säger så här. En, han är en superkänd astrofysiker. En av de största namnen. En tolkning av fakta byggd på sunda förnuftet ger vi handen att ett superintellekt har mixtrat med fysiken. A superintelligence have monkeyed with physics är det på engelska. Arno Penzias radioastronom, eh, nobelpristagare, han säger så här, lyssna. ”Astronomin leder fram till en unik händelse, ett universum som skapades ur intet. Ett universum med den mycket känsliga balans som behövdes för att ge just de betingelser som krävdes för att medge liv. Ett universum som har en bakomliggande”, och det här är hans ord nu, man skulle faktiskt kunna säga övernaturlig. Plan. Mm. Jag vill ta ett sista. Det är Robert Jastro. På nätet så kan man titta på, på, på honom. Han har någon, någon, någon video och så där, eh, på Youtube. Och, och han är varit chef för Nasa. Han är uttalad ateist eh, och vill vara ateist. Och han säger så här. Det är jobbigt att vara ateist i ljuset av det här. Och han formulerar det så himla roligt. Han säger så här. För den vetenskapsman som har levt i tron på förnuftet, alltså det ateistiska förnuftet får man lägga till, slutar berättelsen som en hemsk dröm. Han har klättrat upp för kunskapens berg och ska upp på den högsta toppen. När han hivar sig över den sista klippan hälsas han av ett gäng teologer som har suttit där i århundraden. Det är ateisten Robert Jastrows <laughs> egna ord om det här argumentet. Mm. Mm. Det är jättestarkt. Så när vi säger så här, vetenskapen, oj, hur går den ihop med tron? Ja, men det finns vissa saker inom vetenskapen som kan vara svårt att, att få ihop med vissa bibeltolkningar. Men i grund och botten så är vetenskapen på vår sida på ett sätt som, som den... No, ja. Det var länge sedan den var det. Från början var det ju det. ju Men sen har den utvecklats. nu har vi enormt starka skäl för gudstro. Detsamma gäller dna. Den, en bok lite senare, nummer sex tror, hoppas jag, eller sju ska handla om det biologiska designargumentet, mm. Som handlar om dna-informationen. Det var det som fick Anthony Flew, en av de gamla ateisterna en riktig sån här dinosaurie, en filosof som, som har försvarat ateism och angripit gudstro i hela sitt filosofiska liv. Som 81-åring så blir han gudstroende. Han har inte haft någon religiös upplevelse, han har inte blivit frälst. Han har inte upplevt någonting. Bara de rena argumenten, och han säger så här... Ja, den här informationen som dna innehåller kan inte uppkomma av en slump. Det finns inga naturliga förklaringar. Det vi känner till som skapar såna saker Det är intelligenser. Det måste vara en intelligens som ligger bakom den här enorma informationen. Det är liksom ett bibliotek av information som finns i varenda cell. Det där argumentet har jag bett en kille utveckla, så det kommer i en bok sen också. Vi är inne på, på den första av fyra böcker som vi ska hinna beröra här ikväll, hoppas jag. Den här tredje boken den får du om du sponsrar Kanal vision, TV vision Sverige, med 500 kronor ikväll. Då får du den här på posten. så eh, Hör av dig till oss. Eh, vi ska dyka vidare i det här. Det är ju superintressant. tänkte fråga eh, strax hur, hur, hur bemöter bemöter... Hur förklarar de att det här är möjligt att, att eh, liv har kunnat uppstå? Det finns ju vissa saker som swisher förbi även mig, som massor eh, eh, med universum som, som multiuniversum och, och annat. Kanske är det som är den förklaringen på det här. Men nu ska du få höra en, en sång och sen så dyker vi vidare de här oerhört intressanta ämnena. Jag hoppas att du har lika trevligt och tycker det är lika intressant som jag. tycker. Ja, Vi är på första boken här med Mats Elander i en serie av böcker som han uppe skriver där han delar upp lite av de argument som finns för Guds existens. Stora ämnen, stora områden, eh, lite mer isolerade, en i taget. Och Vi har precis eh, pratat lite grann om ett argument som heter designargumentet. Det är så finjusterat i universum så att det är, finns ingen rimlig förklaring annat än att det finns någon som har tänkt. När, han, när, när det har skapats. Eh, vad möter man för motargument eller för eh, andra rimliga förklaringar för ateister, som i grunden ändå håller med om att det är finjusterat? Ja. Jo, na, men, men Huvudargumentet mot det här, Och som blir en... På engelska heter det ”a backhanded compliment”. Det betyder alltså att. Att Visserligen är det ett angrepp, men i angreppet så ligger också ett erkännande. Att oj, ja det här är ett starkt argument. Och, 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 och Det som är det vanliga svaret är då den så kallade multiversumhypotesen. Det är ju ett sätt att, så att säga jämna ut oddsen. Om nu chansen att vi ska leva i ett livstillåtande universum är så fantastiskt, fantastiskt liten att, att nästan vilka vardagsexempel vi än tar så så kommer det inte ens i närheten av när det gäller osannolikhet. Så att säga. Mm. Ehm, och här handlar det inte bara om att det är osannolikt, Det handlar också om att, att det är osannolikt, men det osannolikt matchar också ett mönster. Det matchar eh, någonting eh, att, att det blir livstillåtande. Mm. Så att säga. Det, det mönstret matchas här. den här matchningen och tillsammans med osannolikhet, osannolikheten som, som gör att det blir ett, ett väldigt starkt intuitivt argument. Och, och, och Då säger atister vanligtvis att vi kan ju inte utesluta ett multiversum. Mm. Och Det betyder då att vårt universum bara är ett av en eh, massa parallella universum. Eh, och, och, och Hur många då, då? Ja, Kanske 10 upphöjt till 10 upphöjt till 123 stycken universum. Mm. <laughs> Ett närmast oändligt antal parallella universum. Och, och Det här är ju en spekulation. Eh, och, och jag skulle nog säga att, att det som driver spekulationen i väldigt hög grad är ju just det här designargumentet. Att om det inte är Gud, då måste det vara så att det finns någonting. som genererar en massa universum. Mm. Och att de ploppar upp och, och har ploppat upp Ja, från kanske en evighet tillbaka, nästan, eller något i den stilen. Eh, och, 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 och ett av dem råkar vara livstillåtande. Mm. Finns eh, det något vetenskapligt belägg för den här teorin? Eller den... Är jag är inte riktigt... Det, det, fysiker säger nog att det kan finnas en del skäl ut, utöver, utöver just designargumentet. Men, men grejen är den att all, alla försök att skapa en multiversummodell på något vis, som är lite... Alltså där man laborerar med naturlagar och försöker så att säga, med teoretisk fysik skapa en sån modell. Alla sådana modeller är i sin tur finjusterade. Mm. Okej, okay. förstorar problemet. Och, för och förutsätter naturlagar som måste finnas i en exakt balans i relation till varandra. Och då uppstår problemet en gång till. Du blir liksom inte av med det. Nämligen att, att det måste finnas en perfekt balans för att få det här att funka. Så att, okej, okay, det kanske finns ett multiversum. Men multiversum met, och det som skapar en massa universum, måste vara enormt finjusterat det också. Så finns det ett multiversum, är det, ett, är det, är det en sån tillvaro vi lever i? så blir det även det ett argument för Guds existens och för att det är designat. Mm. Så man kommer inte, det verkar inte som att man kommer ifrån designen eh, och att det är det bästa argumentet. Sen dessutom är det ju så att man får en massa andra problem om man nu ska liksom postulera, anta, förmoda att det finns ett närmast oändligt antal parallella universum. Som vi då inte, alltså för det första så är det vetenskapligt o, oåtkomligt. Du kan ju inte studera ett annat universum för det är parallellt. Det går inte att se det. Det går inte att observera det. Så det är bortanför vetenskapen. Det, på det här sättet så är det mer en filosofisk spekulation så att säga. Och det får man ju ha. Eh, men problemet är ju då att då bör vi väl på något vis fråga oss vad är det som orsakar en sån här närmast oändlig mängd universum. Vad, vad är det som orsakar det? Hur kommer det in i bilden? Ännu en gång så uppstår frågan, vad, kommer de till av sig själva? Det verkar väldigt orimligt. Mm. Eh, ur intet kommer intet. Så, så någon sorts orsak även där behövs. Och som sagt, även den orsaken tycks då vara någon, någon form av des, ha, innehålla någon sorts design. Att, att det är en designer på något vis. Mm. Eh, och, och en designer, det måste vara en förnuftig orsak som tänker, som siktar på något. Som, som, eh, bygger, ja, som, som konstruerar någonting, så att säga, på det mm. sättet. Så, så nej, jag, jag har lite svårt att se det. Till, för det tredje så är det också så att om vi tänker oss en, ska, en skapare så, så har Gud skapat? Om Gud finns, vilket jag är övertygad om, men, men okay. om gud finns, då betyder det att, att vi har en förklaring för design, vi har en förklaring för moral vi har en förklaring för att det finns medvetanden, vi har en förklaring för rationalitet, vi har en förklaring för fri vilja. Vi har en förklaring för massa saker. Multiversumhypotesen förklarar bara en liten smal sak som i alla fall förutsätter design så det förklarade inte ens det. Och alla de här andra sakerna förklaras inte. Så utifrån, utifrån eh, det som kallas för förklaringskraft eller förklaringsomfång så är gudshypotesen överlägsen. Eh, för den förklarar både eh, designen, universums finjustering, och en massa andra saker. Till exempel det moraliska. Som vi nu lagom kan komma in på. Ja, Precis. Del eh, två finns Gud, om det moraliska argumentet för Guds existens. För, för, ge oss en liten inledning. på det. Ja, men, men, men det är ju så. Moral handlar ju inte om hur det är. Utan moral handlar ju om hur det bör vara. Och hur vi uppfattar... men Det bör verkligen vara så där. Eller, det bör verkligen inte vara så där. Okej. Okay. Men om vi är övertygade om att det där böret eller det där ”bör inte” ett, vad det nu är vi tittar på. Om vi är övertygade om att ja, men det är sant. Det är sant att det inte bör vara så där Det är på något vis sant på djupet att det inte bör vara så där. Det där är ont. Eller det där är verkligen gott. Okej. Okay. I kraft av vad? I kraft av vad bör det vara sig eller bör det inte vara så? I kraft av vad? I kraft av va, varför, va, Hur kan det vara sant? Om du säger så, här, men jag tycker inte det. Okej, okay, fine. Men någon annan tycker något annat. Så hur kan du säga att du har rätt? När vi diskuterar moral så är det så att folk, även om de är oense, så är de övertygade om att För det mesta är de övertygade om att, ja men jag har rätt. Det är fel att mörda. Du är ju en mördare, du får inte hålla på sådär. Ja, då han var ju i vägen. Vadå? Han förstör ju mina affärer. Vadå? Han måste ju röja sig iväg. Men du fattar du väl att det är fel? Kan vi då säga så här? Ja, men jag tycker att det är fel, men jag förstår att du inte känner så. Nej, det är inte så vi ser på moral. Vi är helt övertygade om att vissa moraliska sanningar, alltså, vissa kan vara lite svåra att avgöra, men andra är vi bombsäkra på. Och vi är helt övertygade om att det är sant att det där är fel och det är sant att det där är gott. Det är gott att vara generös, vänlig och så vidare. Och då är, I kraft av vad är de här övertygelserna sanna? Om vi befinner oss i ett universum och vi är en, på en jordklot och vi är en mänsklighet och vi är en individ, du är en individ och du är av en slump, allt är bara slump och slump och slump. Det, det finns ingen mening med någonting. Va, vad Då gör det väl ingenting om du dör? Då gör det väl ingenting om du blir av med en Men det gör ju ont! Jo, jo. men du är inte jord för att inte ha ont. Mm. Du är inte gjord för något. Det finns inget... Vi, vi, vi är alla djur. Vi, vi är... Ta, ta, ta en, ta en, en fiskmås som, som dyker ner och tar en fisk. Mördar fiskmåsen fisken? Nej. Den dödar den, men den mördar den inte. Sen kommer en örn och tar fisken, den döda fisken från fiskmåsen. Stjäl örnen fisken från fiskmåsen? Nej. Tar den den? Ja. Men den skäl inte. Mörda och stjäla och sådana här saker finns inte i djurvärlden. Vi är ett djur bland alla andra. Och djur beter sig på alla möjliga sätt. Och vi människor beter oss också på alla möjliga sätt. Och en del sätt tycker vi att det var fel. Och det där var rätt. Det där var mänskligt och det där var omänskligt. Ja men i all sin dar, kom igen. Vi är bara människor, vi är djur. En del djur gör sådär, en del djur gör sådär. Det finns ju Svarta änkan, en sån där spindelart, där efter befruktningen så brukar honan äta upp hanen. Biter huvudet av honom och käkar upp honom. Det är också ett sätt att bete sig. Det, det, är det rätt eller fel? Ja, djur beter sig lite hur som helst. va? Och vi med. Och varför inte? Om djungelns lag gäller i djungeln, varför kan den inte gälla oss? Vi är ju djungelvarelser lika väl som alla andra. Om Gud inte finns. Men är vi skapade till Guds avbild? Det finns en tanke. Vi människor har missbrukat vår relation till Gud. Vi har gjort fel på massa olika... Det finns en moralisk aspekt här. Därför att vi är moraliska varelser från början, för Gud har skapat oss med ett syfte. Han älskar oss, han är god. Är det sant? Då finns det en grund för moralen. Om det inte är sant då verkar faktiskt moralen flyta. Då mm. finns det ingen grund för det. Och För alla som upplever att moralen måste ha det måste finnas sanning i moralfrågor Ja, för alla dem så tycks det också då som att de har ett starkt argument för att tro på Gud. Det är en ateistisk kille som, som jag fick ett e-mail av för, för några år sedan. Han, han, han hade hört mig debattera. Eh, han sa så här. Jag, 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 var, jag var trygg i min ateistiska övertygelse. Jag, jag var med i Humanisterna och jag kände mig nöjd med det. Sen såg jag en debatt med dig och en ateist. Det var, ja, det var debatten med Christer Sturmark på Södertörns högskola. Han såg den och så sa han så här. då när jag såg den då började min tro vackla lite, den skakades om lite, min ateistiska tro. Då. Och sen såg jag den en gång till och då föll den ihop. Jag insåg, för jag, jag tror på moralen, jag, tror, jag kan inte överge den tron, och jag insåg att Gud måste finnas. Det moraliska argumentet är väldigt starkt för mig som, måste, som, som tror på moralen så starkt. Och, och han var väldigt ärlig, han sa att ja, jag, jag har ju inte haft någon upplevelse, jag har inte blivit frälst eller kristen eller någonting, men jag inser att Gud, det måste finnas en skapare, det måste finnas en Gud som är god. Och Han diskuterade en del motargument och vi pratade och, så där och jag skrev fram och tillbaka. Och det som är så skönt med den här killen det är att när han har fått ett svar som han är nöjd med då säger han ”bra, då kan vi bocka av det och gå vidare”. Det finns inte den här liksom, ”jag ska minsann har rätt till varje pris” utan han är verkligen en sökare och vill ta frågorna på allvar. Så, att, så att det är ett väldigt starkt argument för de som har starka moraliska övertygelser. Sen finns det de som säger att de inte har det. Jag hade en diskussion, den finns med i boken, en diskussion med en, med en kompis till en kompis, som nu har blivit en kompis, eh, ateist av sån här gammal Dawkins-sort. Liksom Richard Dawkins, jag tror inte på filosofi, jag föraktar filosofi, jag tror på science, vetenskap. En sån här ateist. Eh, och han, han och jag diskuterade, han ville diskutera med mig, han ville liksom klämma åt mig med, i religions, en religionsfilosofisk debatt om Gud. Så här va? Och jag ställer ju alltid upp på sånt. Det är ju roligt. Så att, då, då sitter vi där, och, och, och så tar jag det moraliska gudsargumentet och säger om, om det finns objektiv moral då måste det vara grundat i något, då måste något. finnas en skapare som är moralisk. som ger en grund för det här. Så här Så försöker jag förklara. Han säger att tror inte på objektiv moral. Det finns ingen moral som är sann. Utan det är bara olika tyckanden. Det, det är hela bilden. Aha. Sen fikar Då kände jag okej okay, det argumentet funkar inte, så vi fikade lite. om något annat. något Då pratade han om, om arvet, att han tyckte det blivit orättvist. För hans bror hade liksom roffat åt sig mer än vad som var rättvist och han hade fått mindre än vad som var rättvist. Och då, <laughs> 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 då plockar jag upp den där diskussionen som vi hade för 20 minuter sedan. och säger till honom men hallå. Vad då? Nu fattar jag inte. Du sa ju just att det finns ingen objektiv moral. Det betyder att det finns ingen objektiv rättvisenorm som borde gälla mellan dig och din bror. Faktum är att den enda, enda, san, enda sanning vi kan säga om det här, det är att du är den svagare hanen. Och han var den starkare hanen. Och då tog han det som han tyckte han skulle få. Och du fick vara utan. Kom inte här och peka patetiskt på någon rättvisenorm som ska finnas där uppe i någon, någon himmel och som ska avgöra fighten mellan dig och din bror. Slicka dina sår och kom igen och fightas. Du är den svagare hanen. Sluta häng läpp. Var inte en sån mes. Ungefär så där säger jag. Jag menar, det är med glimten i ögat. Mm, mm, mm. och, och han säger jaha, men, men då? Det, det där som vi pratade om då, det var en teoretisk fråga. Det här med, med arvet, är ju en praktisk fråga. Okej, okay. menar du då att din ateism inte funkar i praktiken. Är det vad du säger? Till mig? Ja, det var väl inte vad jag menade. <går> Så här, va. Och det är det här som händer. Ateister kan säga att det inte finns någon moral, men sparkar de på smalbenet eller ser till att arvet blir orättvist eller tar deras plånbok deras då kommer de reagera som om det fanns rätt och fel på riktigt. Såna är vi människor, hur lite vi än säger att vi tror på det så är vi det. Och, och då är frågan, okay, Finns det någon grund för hur vi faktiskt är när det gäller moral? Ja, om Gud finns så gör det det. Det är ett mycket starkt gott skäl till att säga Gud finns. Skulle jag hävda. Vad skulle det kunna vara en, en annan förklaring på? Vad skulle kunna vara en annan grund för en moral? som ändå om, om, om man går på den linjen att vi ändå är ganska överens om vad som är rätt och fel, verkar finnas i de flesta kulturer ja. och i, i de flesta tider. Ja visst vad skulle den, vad är en annan förklaringsmodell för det? Och här, här den, den, den bästa ateistiska versionen som jag känner till det är om man säger så här. Här är vi en grupp, låt oss säga en by, med hundra individer. Och alla har vi behov och alla har vi önskemål. Behov av mat, och kläder, och värme, och gemenskap och vad det kan vara. Och sen har vi önskemål. Jag kanske vill syssla med bågskytte eller jag önskar göra det eller jag... vad det nu kan vara. Alla de här hundra individerna har sina önskemål och sina behov. Då är frågan, är det, finns det något sätt som de kan samarbeta på så att de fyller de där behoven och de där önskemålen bättre än om de levde var för sig? Ja, det gör det. De kan samarbeta. Jag kliar din rygg och du kliar min rygg. Vi hjälps åt så blir jag gladare och du blir gladare. Fine, bra. Då skapar vi en lista av regler som vi skriver upp som hjälper oss att samarbeta på det här sättet så att våra behov och önskemål fylls mer än vad som skulle vara fallet om vi levde var för sig. Fine, bra. Det här är ett försök till en ateistisk moral. Ingen gud, inget djupare på något vis, utan bara förnuftigt. Låt oss ha den här listan med regler. Och Vi behöver inte ens vara helt överens om vad som ska stå på den där listan. Det räcker med att vi är överens om att det är bättre att ha listan än att inte ha den. Så att säga. Ja, Fine, bra. då har vi en lista. Den där kallar vi för moral. Och då ska vi hålla oss till den. Okej. Okay. Då kommer ett problem som Emanuel Kant pekade på som jag tar upp här i boken. Det kantianska moraliska gudsargumentet. För då, Det här är en version av det eller ett sätt att uttrycka samma tanke. Nämligen vi får då ett problem. För, för när jag då ska följa den där listan... Varför behöver jag en lista? Jo, därför att det dyker upp situationer där jag liksom kan tillfredsställa mitt behov och mina önskemål direkt men jag borde avstå ifrån det för att nu ska jag hjälpa den där personen istället. För reglerna säger det. Jaha. Varför borde jag göra det? Jo, för längre fram sen så kommer han hjälpa mig när jag är i den situationen. Okej, okay, fine. Men låt oss säga då att det är en situation där jag kanske till och med riskerar mitt liv. Vi blir angripna. Eller jag riskerar min långvariga lycka. Låt oss säga att det finns en kvinna där som är gift med någon annan och jag tänker så här, att jag kommer bli mycket lyckligare om jag är gift med henne så jag tar livet av eller, eller på något vis ser till att jag får den där kvinnan. Jag, jag kan vinna på att jag kan bli lyckligare, få mina behov tillfredsställda bättre i vissa situationer om jag bryter mot listan. Just det. Och varför bryter jag mot listan? Jo, för att få mina behov och mina, mina önskemål tillfredsställda. Varför ska jag följa listan för då? Jo, för att jag ska få mina behov och mina önskemål tillfredsställda. Det är samma grund. Mm. Vi jämför päron med päron. Vi jämför inte päron och äpplen. Det är exakt samma grund för listan som till varför jag bör bryta mot listan i de där situationerna där jag långsiktigt kommer förlora på det. Det vill säga skita i moralen. Och grejen är den att, eller strunta i den, kanske man ska säga. <laughs> och, och grejen är den då att, att Du har en rationalitet i botten som handlar om att de här individerna ska möta varandras behov. Ja, Men exakt samma rationalitet gör att det blir rationellt för en massa individer att strunta i moralen när de tjänar på det. Mm. Och Det är precis det här, the free rider problem. Alltså gratisåkaren. Va varför ska jag hålla mig till moralen för när jag förlorar på den? När den är till för att möta mina behov och önskemål. Om den då inte gör det, då varför ska jag då offra någonting? Varför ska jag offra något överhuvudtaget av mitt eget? Och varför har vi den där listan? Jo, den behövs bara i de situationer där jag frestas att vara en egoist och tänka på mig själv. Det är bara i de situationerna som listan behövs. Mm. Och det är precis i de situationerna som jag rationellt borde strunta i listan. Så att Poängen är den att när du tittar på, på, på gruppen, ja då bör du följa moralen. Om du tittar på individen så bör du i vissa situationer inte följa moralen. Och precis de situationerna är listan gjord för. Den är designad för att du ska göra det. Och då, blir, då säger Kant så här. Om inte den här är insatt i ett större sammanhang där jag faktiskt vet att om jag offrar mitt liv eller om jag offrar min, lång, min, min jordiska långvariga lycka på något vis då finns det en skatt i himlen. Då finns det en Gud som kommer säga ”Bra jobbat, gode tjänare. Du tog ställning för kärleken, Du tog ställning för rättfärdigheten, för rättvisan. Ja, du fick lida. Ja, du fick offra något. Och precis på det sättet förhärligade du mig, växte i kärlek till mig. Du älskade dina medmänniskor. Bra jobbat. Tack ska du ha. Härligt. Den lönen, den lönen gör det rationellt att faktiskt avstå från sitt själviska egenintresse i de där situationerna då listan säger att du borde det. Men utan en gud som så att säga ger en feedbackmekanism, så att säga. Eller om jag då väljer att, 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 att strunta i listan. Då krockar jag med Gud. Och då blir det jättejobbigt. och får jag en ångest där. Det är också en motivation. Då kan man säga att det är straff och belöning. Ja, det är straff och belöning i den större bilden som behövs för att det ska vara rationellt att följa moralen. Där har du ett väldigt starkt tycker jag Guds, eh, moraliskt gudsargument bara utifrån en ateistisk bild av vad moralen är. Inte ens det funkar. Mm. Och fattar du inte det där, för det var lite komplicerat och kanske så... så kan jag, då rekomm <laughs> jag rekommendera del två som du får köpa på Apologias hemsida. Eh, så, så det, det, här går jag verkligen på djupet i de där frågorna. Mm. Mm. Man kan väl konstatera också att, att när du tar bort Gud i ett samhälle så blir det mer själviskt. Ingen... fruktan är en del i det som, som gör att man tänker steget. En dag kommer jag att stå inför Gud. Så är det. Och då är det så här, Du har bland kristna så har du hycklare. Personer som faktiskt går emot moralen på ett väldigt hemskt sätt. Kanske präster och andliga ledare som förgriper sig på barn. Det är något av det värsta man kan göra. Jesus säger, liksom, den som förför en av denna, dessa mina minsta, det är bättre för honom att en kvarnsten hängs om halsen och han sänks i djupet. Det är bättre än att han gör det där. Alltså, för honom. Det, det är ett och Då kan det vara personer som finns i kristenheten, som, som säger de här sakerna. själva. Så frågan är, det Gud kommer att döma är ju hjärtat. Sen har du ateister som kanske struntar i Gud och säger jag tror inte på Gud men som kanske skulle offra sina liv för sin medmänniska. Och, och det, det, det intressanta är inte vad vi tror i huvudet. Det är lite intressant. Men det mest intressanta det är vad vi tror i hjärtat och, vad vi, och vilka liv vi vill leva. Eh, det, Gud kommer döma våra gärningar, står det. Han kommer döma vårt hjärta. Men våra gärningar flödar ut ur vårt hjärta. Och ibland kan det vara så att, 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 att en ateist är så att säga, mycket mer troende än vad han själv tror. Mm. Medan en gudstroende är mycket mindre troende än vad han eller hon själv tror. Det, är det, det får Gud döma. Men, men jag bara säger, det här är inte ett sätt att säga att alla kristna är mer moraliska. Nej, nej, nej. Utan det jag säger är att om Gud inte finns, då finns det ingen grund för moral. Varken, varken för artist, för kristna eller för någon. Och I en naturalistisk förklaringsmodell så, så, så kan ju inte moral riktigt finnas överhuvudtaget. Jag tänker att då handlar det om överlevnad, möjligen eller hur atomerna styrs och krockar. Och <laughs> hur kan man säga att det bör vara på ett visst sätt om man inte säger att det finns en bild, en auktoritativ, en auktoritativ, giltig bild om hur det bör vara. Om Gud har skapat oss med ett syfte, som det bör vara ja, men då kan man också säga att ja, så där bör det inte vara, för det matchar inte den här bilden. Men finns det ingen som har skapat oss, som har en bild av hur vi bör leva Ja, då är det du som tycker att det bör vara på ett sätt och en annan som tycker att det bör vara på ett annat sätt. Och Ingen har mer auktoritet än någon annan. Det är bara människor som talar på samma nivå. Det här är något som Jean-Paul Sartre pekade på jättetydligt. En ateistisk filosof, fransk existentialist, som sa att utan Gud så finns det ingen grund. Det finns inget hopp, det finns inget att hålla sig i. Vi är dömda till frihet, sa han. Det vill säga dömda till ungefär den där friheten som astronauten känner när... när som jag gissar att en astronaut skulle känna <laughs> om, om liksom, linan lossnade och man bara svävar ut i rymden. Man liksom, åh vad fri du är! Nej, det är en djup ångest för det finns inget sammanhang. Jag vet att jag kommer dö för att jag, jag, jag bara kommer dö en långsam död mitt ute i rymden. Vi är dömda till en frihet, till en meningslöshet som är ultimat, som är absolut. Liksom. Det är ungefär vad Jean-Paul Sartre säger. Va? Och, och, han, och han sa, det är ateismen som gör att det är så. Mm. Utan, och det, det är beklagansvärt att Gud inte finns, tyckte Jean-Paul Sartre. Det hade varit liksom roligare om han fanns. Då hade det funnits en grund. Va? Då kan ju någon säga så här. tror du på Gud för att det är ett önsketänkande? För att, Nej, jag tror på Gud därför att en massa saker som jag måste tro på som människa förutsätter att Gud finns. Och det är som Sartre, det är där han är inkonsekvent. Han... han, han han säger att det finns ingen moral. Ändå så sitter han och demonstrerar och kämpar för att fransk kolonialpolitik inte ska gälla i Algeriet. Algerierna ska få en frihet. Han, han engagerar sig moraliskt i en massa människor på ett sätt som man inte har en filosofisk grund för. För han han var en människa han med. Moral och, och samvete verkar vara oerhört starkt. Det går inte för människan att fly det. Det plågar människor. Den lider av att bryta mot den här inneboende moralen. Jag förstår att det här är ett... Intuitivt sett tror jag att många ändå tänker att det finns någonting mer. Jag har diskuterat till exempel med ungdomar som kommer i den här situationen att de dödar människor. Mm. Och de är fullt medvetna. Ja om att de tänker så här... jag hoppas Gud förlåter mig. Oj. Så att Man kan hamna i en situation där människovärdet inte har nåt värde längre och, mm. och, och så där. men ändå är det någonting där som, som bara gnager vidare i en, i en människa. Så att det är ett intressant område, överhuvudtaget. det här med, med moral och, och samvete. Men vi, vi går faktiskt vidare. Eller vad, vad, vad tycker ni? Ska, vi, ska, vi ta, ska ni smälta det här lite? <laughs> det det, det liksom kommer ju här, smocka efter smocka. Och, och vi, vi närmar oss nu eh, den här boken, nummer tre. Och det är samma bok som du kan köpa eh, i, idag för 500 kronor. Och då stödjer du samtidigt Vision Sverige och vår fortsatta existens här i världen och fortsätta att kunna vara en kanal för, för de här intressanta programmen och att Guds evangelium når Sverige. Så För 500 kronor så får du nummer tre och Du kommer snart få veta mer av vad den innehåller för spännande ämnen. Den är lite blandad. om jag har förstått saken rätt. Så förstått Lyssna på den här, passa på att beställ boken, så är vi strax tillbaks. Ja, Vi har verkligen en hel kväll här med Mats Lander på Vision Sverige. Vi har avverkat en hel del ämnen redan i den serie som heter Finns Gud? Den har i dagsläget fyra delar. så att Man ska kunna beta av ett sjok av ämnen, eller ett ämne i taget. Och det kommer bli åtta böcker till slut. Eller hur Mats? Ja, Det är det jag hoppas i alla fall. Det, det, om jag lever och så vidare. Och Herren vill så, så är det planen. Mm. Eh, precis. Jag jobbar nu på, på del 5 som kommer handla om religiös erfarenhet. Och Det kan jag ju faktiskt passa på att säga till er tittare. Jag letar alltså efter personer som har upplevt Gud på ett väldigt starkt sätt. Det behöver inte vara synligt eller tydligt, men det är starkt inifrån. Så att säga, Subjektivt. Alltså, Gud, Gud har gjort det här. De berättelserna, jag, jag, jag vill ha med sådana berättelser, jag har hittat några. Man får gärna bidra, man kan e-maila till mig på apologia.se. Matselander hittar ni där. Eh, eller om man varit med om ett mirakel. Eh, mirakelberättelser i, i min egen församling eh, och, och husförsamling kommer jag ta med. Och lite andra sådana också. Och så kommer jag diskutera de här och fråga mig, är, är det rimligt att grunda sin tro på sådana erfarenheter. Det, det är bok nummer fem som kommer handla om erfarenheter helt enkelt. Så att, eh, Jag tar gärna emot eh, eh, erfarenheter. Skriv ett litet e-mail. Det räcker med sådana här litet stycke där du beskriver. Även, även erfarenheter av det demoniska. Eh, en, en tjej som jag känner som har blivit befriad från det. Hennes erfarenhet. En, en man som var missionär i Tanzania som såg saker som, som skulle få vem som helst att häpna. Så, sådana där saker kommer jag att ta med också. Nära döden-upplevelser. Jag kommer att ta med allt möjligt och sen diskutera det lite grann filosofiskt men förhoppningsvis tillgängligt och begripligt. Underbart. underbart. Det ser vi fram emot. Ja. Jag hör väl till dem som delvis drevs mot Gud tack vare mörkret. kan man säga. Ja, just det. hade liksom de, de erfarenheterna mm. som gör att man blir lite rädd. Sådär. och jag att det kanske... Ja. Verkligen. Vi ska inte gå in på det, utan vi ska gå in på eh, bok tre som eh, säger att eh, tillvaron blir så absurd om det inte finns en gud, att det i sig själv är ett argument för att eh, Gud finns. Ja. Och, och när man säger absurd, Då kan man ju fråga sig på vilket sätt? absurd då, då. Ja, absurd i den meningen att... att hur ska jag säga? Det, det, det blir ab absurd när jag förnekar någonting. som jag i verkligheten ändå måste tro på. Där finns det en absurditet. Eh, och, och då kan en del säga så här... Ja, men det är så absurd tillvaron är. Den är absurd. Eh, och, och En, och en ateist kan till och med säga så här... Ja, eh, jag lever som om livet inte är absurt eh, fast jag är övertygad om att det är det. Och Då kan någon säga så här... Men det är ju absurt att du lever som om livet inte är absurt fast du vet att det är det. Det är ju absurt. Ja men Det var ju det jag sa, att livet var absurt. Mm. Därför kan jag vara så absurd så att jag struntar i absurditeten. Så Det går att liksom som ateist komma ett varv till, men grejen är den... Hur kan en ateist då komma och säga så här? Du är ju, krist, du är ju kristen, du tror, det är ju absurt. <laughs> ja okej. Okay. Nej, det är det inte. Men om du tycker att det är det i dina ögon så är det ju inte ett ögonblick bättre än vad du tror på. Mm. För du har ju accepterat att allt bara är absurt. Då kan man väl lika gärna var absurd på ett kristet sätt som på vilket annat sätt som helst. Grejen är den att du, du, om du ska leva så så menar jag att då måste du acceptera en väldigt djup form av oärlighet. Du måste leva en väldigt djup form av förnekelse på något vis, i praktiken. Eh, och jag, det jag tar upp är ju till exempel meningen med livet. Vi lever som om våra liv var meningsfulla. Vi lever som om det är viktigt att stiga upp på morgonen. Vi borstar våra tänder som om de var viktiga. Eller Vi, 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 vi går till jobbet och vi bildar familj. Och vi, som om vårt liv spelade någon roll. Eh, vi, vi, och sen säger man så här, men i den stora bilden så spelar det absolut ingen roll. Nej, okej. Okay. Men, men om det som spelar roll bara finns i en bubbla som sen bara spricker och så blir det ingenting. Om det är det du verkligen tror var får du den här kraften ifrån att då börja göra någonting, liksom göra något med ditt liv? Som Albert Camus, en av, av Jean-Paul Sartres existentiella, existentiella vänner, så att säga, existentialistiska vänner. Albert Camus, fransk filosof. Han sa att den stora filosofiska frågan, det är frågan om självmord. Varför borde jag inte ta livet av mig när ingenting spelar någon roll och allt är absurt? Det finns flera olika versioner av den här med absurditeten. En, en, en filosof som heter Thomas Nagel, eller nagel, eller nagel, han, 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 han säger liksom att vi, vi ser på våra liv eh, inifrån som att de är väldigt meningsfulla och viktiga. Och sen när vi tittar på våra liv utifrån, givet ateismen då, så säger vi att de är väldigt meningslösa eller oviktiga. Och... Vi tror på båda de två perspektiven samtidigt, men vi kan inte få ihop dem. Det är en sorts absurditet det också. Så livet blir absurt på, på en mängd olika sätt, så att säga. Och Det jag vill fråga mig är då, varför borde jag tro på en livsfilosofi som gör det mänskliga livet absurt? Varför borde man tro på det? Vad finns det för liksom rationella skäl till att tro på något som leder till absurditet. Är inte det motsatsen till rationalitet och förnuft? Jag ser inga skäl till det. Utan snarare istället säga då, nej men vi bör väl tro på det, ha en livsfilosofi som så att säga kan förklara det mänskliga livet som vi faktiskt upplever det. Vi upplever att det är meningsfullt med en massa saker. Okej, okay, bra. Då måste vi ha en världsbild som på något vis kan ge en grund för den meningsfullheten. Vi upplever att det finns... Eh, eh, att, att jag har en fri vilja, till exempel, som jag tar upp i ett kapitel. Jag kan välja. Det betyder inte att jag är fri på alla sätt som går va, men jag kan genuint välja mellan olika valalternativ. Och, och Jag hade kunnat välja annorlunda om jag velat och ansvaret var mitt. Om jag sparkar en kille på smalbenet i klassrummet liksom, så kan han säga ”Vad gör du? Är du dum i huvudet? Eller vad sparkar du mig för?” Om jag då säger så här Ja, men jag hade ingen frihet att välja. Det var min fot som liksom gick ut där och bara sparkade dig på smalbenet och det var väl inget med det. Det är väl inte mitt fel. Mm. <laughs> Vadå inte ditt fel? Det var ju du som gjorde det. Sluta sparka mig på smalbenet. Är du dum i huvudet? Vi tar för givet att den här personen kunde, att, kunde välja. Va? Mm. Och kunde valt att inte göra det. Och att personen är ansvarig. Om personen då säger så här. Nej men jag är ateist. Jag tror inte det finns någon själ eller något immateriellt, utan jag är min hjärna. Jag är bara den här hjärnan och inget mer. Och min hjärna är en materiell klump som lyder under naturlagar och initialvillkor. Jag får en impuls på olika sätt, en hörselimpuls eller synintryck och det där bearbetas på ett visst sätt som jag inte kan göra någonting åt. För Det är naturlagar och sånt där. Det är elektriska impulser. Jag kan inte välja någonting för elektriska impulser Jag väljer inte hur de ska åka. De åker åt det håll som de blir puttade. eller vad man ska säga va? Ja, och då åkte min fot ut och sparkade in på smalbenet. Det var liksom ingen mer med det. det inte mitt fel! Om någon då säger så här, ja här, men det är indeterminism... Alltså det Alltså I och med kvantfysiken så tänker man att det finns slump. Kan det lösa det här? Nej. För då blir det så det här... Ja, det var en indeterministisk slumphändelse i min hjärna som gjorde att jag sparkade dig på smalbenet. Det var ren slump. Det var inte mitt fel. Så i båda fallet är det förutbestämt utifrån naturlagar eller är det ren slump? I båda fallen så är det inte mitt fel. Och här, här ser man, jag brukar prata med ungdomar och säga så här. du kanske undrar om det finns något övernaturligt? Ja, se på dig själv. Varenda dag förutsätter du och tänker att dina medmänniskor och även dig själv, även du själv ska kunna välja genuint. Det betyder att när du väljer, om det är din hjärna som gör alltihopa, då är den under naturlagar och naturlagarna så att säga, råder över den här fysiska klumpen. Då finns det ingen frihet. Då finns det inga verkliga val. När du tror på verkliga val så tror du att du befinner dig över naturlagarna. Då är du över naturlig, och måste vara det för att valet ska vara fritt. Annars är det bestämt av naturlagar eller indeterministisk slump. Alltså vad vetenskapen kan, kan fånga. Men du tror inte det. du tror inte det, Till exempel John Searle en ateistisk filosof, som säger att vi, vi måste leva som om fri vilja fanns. Vi, vi, kan inte, vi kan inte tänka ens Äh, om, om vi inte tror att fri finns. Rationalitet och förnuft förutsätter fri till exempel. Att vi tror på det. Att jag kan välja att tro på det skäl som är bäst. Låt oss säga att jag inte bara förutbestämt tror att tro på det där skälet, vare sig det är bäst eller ej. Hela den här förmågan att rationellt fundera på saker förutsätter att jag har en frihet i botten. Annars så blir det så att den som är, den som är rationellt korkad, så att säga, kan inte... Man kan inte säga Men skärp dig, tänk efter nu då. Det får fånigt att säga så. Det går inte att tänka efter, det går inte att ändra på för att du är som, ett, som en, en klocka i huvudet och det blir det det blir. Men, men har vi en frihet, då har vi ett ansvar för våra moraliska handlingar. Då har vi ett ansvar för hur vi resonerar, och om vi söker sanning, om vi söker de förnuftiga svaren och goda skäl eller ej. Rationalitet förutsätter frihet, moral förutsätter frihet men frihet förutsätter att vi är övernaturliga varelser som inte lyder under naturlagarna. Mm. och Tror du inte på detta så, så har du ingen moral, ingen rationalitet och ingen frihet. och, och Då kan du inte funka som människa. Det går inte. Är det absolut, kan man tänka så här också? Att ytterligare ett skäl för att kalla den ateistiska tron för absurd är att man kan se sig om i världen, och hur saker och ting funkar. Och mellan människor och det är oerhört vackert och, och, och fantastiskt. och, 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 och och det blir på något sätt absurt att tänka sig att jag bara är i en serie av atomkrockar eller dragningskrafter eller elektriska impulser. Ja, men absolut. Det, nu, nu har jag det inte... räcker. Det låter väldigt barnsligt. Jag förstår det Nej, när jag säger det. Men, men... Jag tycker inte det är barnsligt. Jag tycker det är helt förnuftigt. Alltså Grejen är den att, att, att jag har inte med det argumentet, men argumentet utifrån skönhet. Det vackra. Vad, vad, hur kan du? Hur kan vi ens uppleva något som vackert? Det är bara atomer. Det är bara liksom penselsträck. Liksom, då? Var finns det vackra? Mm. Ja, det finns i vårt medvetande. Det, det är i betraktarens ögon. Ja, men vänta nu. Det är faktiskt inte bara det. Om du ser en väldigt vacker solnedgång och så är det någon som säger så här: Åh, vad fult! Jag kräks! Så här, då säger vi så här, Nej, vänta, det är nog fel på dig. Det är nog fel på dig. För det här är vackert. Det är solnedgången som är vacker. Det är inte min känsla som är vacker och så klistrar jag på den. På... Nej, det är solnedgången som är vacker. Skönhet verkar finnas på riktigt. Men det går inte att liksom reducera till något materiellt. Utan det finns där bara. Och, och, och En filosof som heter Peter Kreeft, Han har ett lite roligt argument. Han, han har skrivit en bok som heter Handbook in Christian apologetics. Och, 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 och då har han massor med argument för Guds existens. Och Ett argument är så här jättekort. Då står det The Argument from Beauty, Skö Argument utifrån skönhet. Och då skriver han så här... Eh, det finns eh, eh, musik av Johann Sebastian Bach, och den är vacker. Därför finns Gud. Antingen förstår du det här eller inte. Punkt. <laughs> <laughs> ja, och jag tror många förstår det. Jag tror faktiskt det. Vi in, alltså, och På något vis blir det också upplevelsen av skönhet som gör att man känner så här... Den här världen är skapad av en konstnär. Det här, det här är någon som känner och tänker och vill och som fångar det vackra. Det, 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 går, det, finns, inte något annat. det finns inte något annat. Och den, den känslan kan vara så överväldigande och så stark. Så att, och det är en erfarenhet, faktiskt också en religiös erfarenhet som lägger en legitim grund för Guds tro, menar jag. Bibeln säger ganska tydligt också att eh, du kan se på naturens egenskaper så ser du, ser du Guds osynliga egenskaper, eh, egenskaper Lisa fram. Eller? Ja, ja, ja. Ja, egentligen borde jag nästan ha börjat med ett bibelord för varje. och Det där är ju ett bibelord som just säger att naturen vittnar, exakt, om Guds osynliga egenskaper. Och det är ju den här första boken som bygger på det eh, bibelordet. Den andra boken om moral bygger ju på det som Paulus säger sen, lite senare i Romarbrevet, nämligen att till och med hedningarna har lagen i sina hjärtan. Vi, evigheten är lagd i våra hjärtan. Och, och, och vi, vi är ohjälpligt moraliska, så att säga. Och, och den moraliska kunskapen och insikten den är inte fulländad, den är inte perfekt alla gånger, men den finns där. Och ibland dömer den oss, ibland frikänner den oss. Men det blir en domare över oss. Och det märkliga är ju då att, att hur kan någonting som finns inom mig vara en domare över mig? Jo, därför att det är ett samvete som är förankrat i något som är över mig. Mm. Just det. Och har en auktoritet som är över mig. Och, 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 och det är precis så moralen funkar och den vittnar om att det finns en gud som är moralisk och faktiskt en gud som är god. Som är god. Mm. måste vi backa till ettan nu om du ska med ett bibelord. här. Design. Design är ju att, att universums egenskaper, naturens egenskaper vittnar mm. om Guds, eh, Guds egenskaper. Just det, ja. just det. Och sen har du då moralen. det här med moralen. Och sen har vi då det här med absurditeten utan Gud. Då blir det ju Predikaren. Allt är meningslöst. Mm. Inget är nytt under solen. Mm. Jag jobbar och strävar. och Sen kommer någon klåpar och tar över och bara kör <laughs> allt i botten. Och vad var det för poäng med allt jag kämpade för? Ingenting. Mm. Allt är bara meningslöst. Mm. Och, och, då är, och, och Slutet av predikaren säger, summan av kardemumman, håll lagen. Gör Guds vilja, för Gud kommer döma alla gärningar, goda såväl som onda. Mm. Det är i, i ljuset av Gud som mening finns. Utan Gud, allt är meningslöst. Det är vad Predikaren går ut på. Och Det här är liksom mitt sätt att, att med, med modern filosofi och, och resonemang fånga det i ett antal frågor. Meningen med livet är ett helt kapitel här som jag tycker är finns jätte, Jag har föredrag om det där. Det är väldigt ro, roliga, vill jag säga, men intressanta resonemang mm, mm. kring meningen med livet. – Det här är du också inne på, på just med, med... Den fria viljan, vad, vad är debatten om, om det? Vad, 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 vad rör man sig mellan för, för argument? Eh, om du har en naturalistisk då kan inte den fria viljan finnas. Nej. och Det finns en filosof som heter eh, A.G. Ayer, en, en brittisk eh, ateistisk filosof som, som just har ställt upp ett sorts dilemma. där han säger att Ja, Antingen så är det slump eller så är det naturlag och, och i båda fallen så finns inte fri vilja. Eh, och, och jag försöker bemöta det där i, i, i boken. Men, men eh, det, det är ju just det här att är du, är du, tror du på naturalismen eller ateismen då, då får du inte plats med någon fri vilja. Det finns ingenting över naturlagarna. Det existerar ingenting sådant. Och, då, och Problemet blir ju att, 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 att i praktiken kunna acceptera det. Eh, när någon sparkar Ayer eh, på smalbenet, nu är han ju död, men, men eh, liksom, då reagerar han som om personen kunde välja. Eh, och, och han, han argumenterar som om de som inte håller med honom borde ta sitt förnuft till fånga och tänka annorlunda, vilket de borde välja. Hela, all argumentation förutsätter att ta nu argumenten på allvar och välja och se det på det här sättet för du väljer att se det på det förnuftiga sättet. All argumentation hänvisar till det, appellerar till det. Kolla, välj nu det. Så här. Nej, det går inte att välja. Nej, så sluta argumentera då. Sluta appellera till någon sorts rationalitet som om det gick att välja det mest rationella perspektivet. Det går inte. Jag har ingen frihet. Nej, det här snuddar ju också vid att människan då inte skulle bestå bara av materia, en, en, mat, en klump här i huvudet, som funkar efter naturlagarna. Utan Det som kanske många instinktivt känner på är att människan har ytterligare en dimension som kallas mm. själ eller ande, och, och en medvetenhet. Och Det skriver också lite grann om, ett medvetande. Och Då kommer vi till bok nummer fyra. Eh, med, om medvetandet som argument för Guds existens. Då är det Jag och Joakim Martin. en kille som var min student på... Kredoakademin och, och sen fördjupade sig i medvetandefilosofin, Jätteduktig kille. Så han och jag har skrivit det här, jag skriver grundkapitlen och sen får han tre fördjupningskapitel. Med, med, och då blir det lite komplicerat, det får jag nog erkänna. Så det, men det, då vet man att det är fördjupning, då vet man att man behöver inte förstå det. Men grunden får man. Och det här är nog den mest komplicerade av böckerna. När min mamma läste den här så sa hon ”Jag förstår orden men jag förstår inte vad det betyder”, så att säga. Så, så här, det här är väldigt svårt därför att vi är så ovana vid medvetande filosofi. Det är en gren av filosofin som mest professionella filosofer håller på med och som inte är så tillgänglig. Pratar man om etik så kan vilken gymnasieelev som helst kicka igång och börja säga vad han eller hon tycker. Men, men, och lite grann om vetenskap, men framförallt etik. Livets absurditet utan Gud är existentiellt. Då, då liksom, vi är alla människor, vi, vi känner igen oss i det här. Men det här, det blir liksom teorier om vad medvetandet är, intentionalitet och qualia och sådana där saker. Alla de där orden förklaras noggrant. Men, men det blir mer avancerat. Det är oundvikligen så. Men det intressanta är att om man tänker efter, medvetandet är en jättemärklig sak. Du vaknar på morgonen, slår upp ögonen och, och, och tar för givet att du är medveten. <laughs> Tittar ut genom fönstret och kollar på saker och kollar termometern och börjar klä på och äta frukost. Du tänker på en massa saker. Mm. Till och med när du sov så drömde du om någonting och var medveten. Men, men kanske en viss form av djupsömn, ja, då är du knappt medveten. Då är du nästan medvetslös. Nästan, va? skulle jag ju tro, som jag förstår det i alla fall. Eh, men medvetandet är ju en jättekonstig sak. För om du tänker efter, så tänker du så här, ja här har vi ett bord och här har vi ett, ett glas. Det är lite atomer och så. Här. Tänker vi att, att här finns det lite atomer som är medvetna? Tänker vi det? Så här, jaha, vad tänker du? Ja, en del alltså. tänker väl så. <laughs> en del tänker panteister, tänker så. Allt är ett, allt är medvetet. Det finns inom new age. Men ateister som tror på vetenskapen, de brukar inte tänka så. Mm. Utan de tänker, det här är död materia. Eh, och, och, och som kristen skulle man också säga att den här materian är skapad eh, av Gud ytterst men den tänker inte. Mm. Djur tänker, hundar tänker. Om myror tänker vet jag inte, troligen visst vis inte kanske. Det, det är nog vår instinkt eller impulser. Så där, va? Men, men, exakt, men, men det finns vissa djur som, som tänker, som har ett medvetande, Vi verkar det som. Vi har ett medvetande. Och medvetandet präglas av några saker. Det första är intentionalitet, Det betyder riktadhet. Jag, kan tänk jag tänker på något. Min tanke riktar sig mot någonting. Jag kanske tänker på månen. Då tänker jag på månen. Då med min tanke med min, med, med, då kan jag liksom på något vis fånga månen. Jag kan inte dra ner den till jorden, men jag tänker, på mm. jag tänker på den. Och Sen kan jag tänka på sånt som hände igår, som inte händer längre. Ja, jag spelar fotboll igår. Då tänker jag på det. Då är den riktad mot dåtiden. Jag kan tänka på vad jag ska göra imorgon. Något som ännu inte kommit. Jag, riktar den mot jag kan rikta den mot logiska relationer eller matematiskt. Ett plus 1 är 2. Då riktar jag den mot, mot någonting sånt konstigt. Hur i all sin dar kan atomer rikta någonting mot imorgon, igår, månen eller, eller logiska relationer? För atomer håller inte på att rikta någonting. Men medvetandet gör det. Det är nån jätteskillnad mellan det, verkar det som. Eller kvalia. vad är kvalia för någonting? Kvalia är själva kvaliteten, själva upplevelsekvaliteten i någonting. Om jag ser någonting rött så upplever jag det som rött. Om jag ser någonting grönt så upplever jag det på ett annat sätt. Ja, det, var det. det var en grönhetsupplevelse. När jag har smärta så kanske jag upplever en väldigt skarp smärta i knät. Eller så upplever jag en molande smärta. Läkare frågar om kvalia, om själva upplevelsekvaliteten. Ja, men hur känns det där då? Hur känns det då? Och så redovisar vi exakt hur det känns. Och, och Om vi tar färger till exempel. Det är ljusvågor som kommer in i mitt öga och så upplever jag till exempel rött. Men om du är färgblind så kommer samma ljusvåg göra att du ser grönt. Okej, okay, vad är rött och grönt då? Det är uppenbarligen inte ljusvågen. Eftersom samma ljusvåg ger upphov till grönt hos dig som är färgblind och, och, och rött hos mig som inte är det, låt oss säga. Jaha, så Det går inte att reducera färg till en ljusvåg, men det är ingen ljusvåg. Och ljusvågen orsakar färg, men vad är rödhet då? Var finns det? Det finns ju, men vad är det? det där filosofin kring färger är jättekomplicerad, men i vilket fall som helst så är det så att det finns en upplevelse här, en erfarenhet. Jag upplever det som det känns så där. Det smakar så. Den har den här texturen som det heter på engelska. Den här liksom formen. Den här mm, det är det här det är!”. Liksom. Kan atomer uppleva det? De upplever ingenting. Medvetandet har förmågor som det materiella helt enkelt inte har. Och sen för det tredje, det medvetna verkar ha första förstapersonsperspektivet. Det vill säga om vi tittar på vetenskap, du kan titta på det här bordet, du kan titta på de här atomerna, jag kan göra det, vi ser samma sak, men jag kan aldrig se in i ditt medvetande. Inte ens om jag var en hjärnforskare. Om jag sätter dioder på din hjärna, skickar elektroner och så tänker jag så här, nu alla andra försökspersoner har sett rött när jag har skickat de här signalerna och så frågar jag dig, ser du rött? Och så säger du så här, nej jag ser faktiskt grönt, säger du. Jaha, då kan inte jag säga emot det. För jag kan inte komma in i ditt medvetande och säga nej, du såg fel. Det går inte. Utan jag får helt enkelt bara lita på dig. För du har första personstillgång till ditt medvetande. Som ingen annan har. Inte ens en hjärnforskare. Eh, och, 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 och det luriga där är ju då att hjärnforskaren har ju tillgång till din hjärna. Till och med mer än vad du har. Du har ju inte ens sett din hjärna. Du vet inte ens vilken färg den har. Jag, inte koll, inte jag, vet, jag vet inte hur min ser ut heller. Men en hjärnforskare kan veta allt som vetenskapligt går att veta om en hjärna. Och låt oss säga att det går att veta jättemycket mer än det vi vet nu. Men man kommer i alla fall aldrig ha tillgång till vad du upplever. Mm. För det är första perspektivet. Vetenskapsmannen har ett tredje perspektiv på hjärnan. Det vill säga objektivt, som alla kan se. Men medvetandet är första förstapersonsperspektivet. Det betyder att det är, det är något annat. Det är något annat än det som är tillgängligt materiellt. Så här har du tre skäl till att tro att medvetandet bara går inte att reducera. Det går inte att få det in i någon sorts materia. Ja, men vad då? Hjärnan behövs ju. Ja, hjärnan behövs. finns en orsaks och verkanrelation mellan medvetandet och hjärnan. Ja, men de är inte samma sak. Det är det som är poängen. Medvetandet är och genuint annat. Och det här är ett jättestort problem för ateister. En ateistisk filosof han säger så här, medvetandefilosofi det, det är som att stå på ett isflak som börjar sjunka. Och då hoppar man till nästa isflak så börjar det sjunka efter några sekunder. Och så hoppar man till nästa isflak så börjar det sjunka efter några sekunder. Och till sist är man tillbaks på det första isflaket. Så ser bilden ut när ateister försöker redogöra för medvetandet. De kommer upp med teorier som andra ateister undergräver. Och säger, Men det, där funkar, inte. det där funkar inte. Vad kan vara exempel funkar. på de här isflaken? Vad är det för teorier som har presenterats? En kallas för identitetsteorin. Och det är att du är identisk med din hjärna. Det finns inget medvetande vid sidan om eller ovanför. eller vad man ska säga. Det finns ingen själ. Utan Du är bara din hjärna. Du är en materiell klump. Det är hela saken. Mm -hmm. Då får vi det där problemet med fri vilja igen. Du har ingen fri vilja, för din materiella klump, det vill säga du, lyder under naturlagarna. som allt annat. Eh, du kan inte redogöra för qualia. Döda atomer verkar inte ha det, men du är bara döda atomer. Eh, och så vidare. Det, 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 intentionalitet, Atomer har ingen riktadhet, men det har ditt medvetande. Så hur i all sin dörr? Kan du förklara de här sakerna med hänvisning till atomer som saknar de här egenskaperna som medvetandet har? Mm. Det, det, det är precis det glappet som verkar vara oöverbryggbart. Identitetsteorin har stora problem. Vi, går upp, vi tar upp det där. Funktionalism, som är mer komplicerad, då är medvetandet en funktion. Ungefär som en roll som spelas. Och eh, oh, det är för komplicerat, men, men även det har kraftfull kritik. Ett tredje perspektiv som är väldigt intressant det är eliminativ, eh, eliminativ materialism som eh, säger att man eliminerar medvetandet. Då hävdar man att tankar... Lyssna på det här, det här är helt outstanding. Tankar, känslor och vilja är lika overkliga som tomtar, troll och älvor. Det är vidskepelse att tro att det finns tankar, känslor och vilja. Det är vidskepelse enligt eliminativ materialism. Eh, och och var, Hur kan några ens tänka så? Jo, just därför att ett naturalistiskt ateistiskt perspektiv lyckas inte få in medvetandet i det materiella. Det går inte! Och vad blir slutsatsen då? Ja, det finns inte. Det är vidskepelse. Och ändå så sitter de här personerna och tänker och skriver och, och det räknar med att andra tänker. Och då säger de ja men vi måste använda det här vidskepliga språket för vi har inget annat språk att använda. Men att ge upp tron på att tankar, känslor och vilja finns därför att, att du inte vill tro på Gud. Det är ett högt pris. Oerhört högt pris! Som de är villiga att betala. Och då skulle jag säga, det här visar det här som Paulus säger. De visar i världen blev dårar, för de ville undertrycka sanningen i orättfärdighet. Och ju mer konsekvent du är med det, desto dåraktigare blir det. Ja. Eliminativ materialism är i mina ögon ett väldigt tydligt exempel på det. Där du till och med förnekar så grundläggande saker som att det finns vilja, tanke och känsla. Hur många ateister inser att det är ett pris att betala om du ska vara en konsekvent ateist? Inte många. Och det är inte många som vill betala det heller, så man försöker med andra lösningar. Va? Nästa isvlogg? Ja. <laughs> ja. Vi sitter ju som ni märker här och blir djupare och djupare den här kvällen med Mats Selander och eh, hans ypperliga böcker eh, i ämne för ämne var hur vi kan motivera vilka argument finns det för Guds existens. Det är ju fantastiskt. Det känns som man är eh, Som troende på <laughs> rätt sida. Och... Eh, man börjar nästan tycka lite synd om att så Men å andra sidan så är de välkomna till Gud genom det som Jesus har gjort för varenda människa på jorden. Det är fantastiskt när man tar det här steget. Jag har ju såklart själv gjort det. Genom en jobbig och, och krånglig process Så kom jag till det här steget när jag, när jag tänkte att ja, ja, jag ger mitt liv till dig, Gud. Och allting vände. Allting förvandla, det var som att få färg-tv från svartvitt och, och på den vägen har det varit. Så att, sitter du och har tänkt länge att du har avfärdat det här med Gud. Gör inte det längre. Gå in på den här vägen. Säg till Gud, om du finns så vill jag börja undersöka dig, jag vill börja söka dig, jag vill börja hitta fram till dig och, och jag, jag ska söka i, i Bibeln, jag ska samtala med kristna, jag ska se vad som ligger bakom den här tron som de har. Du är så välkommen! Det, det tål att testas också. Det är fantastiskt. Vi ska gå över till Gaudat, en, en snabb, vår eh, tv-chef här som, som pratar lite grann om hur du kan vara en partner med oss här på Vision Sverige. Det är fantastiskt att höra på solid undervisning och därför Vision Sverige existerar. Inte bara för att vi har konferenser, men vi är... Vi, vi, vi är inte intresserade på engelska. Vi har är, vi är vi, vi satt på oss att vi ska kväll sända live-tv med vittnesbörd, med undervisning, med också en apologi som ikväll. Syns du att detta är bra? Tycker du att detta, detta hjälper människor det är ser att detta är bra undervisning? Ni måste vara med oss och bygga kanalen vidare. Om du tycker att det inte bra", då är bra, du, du att tänka på det. Men om du ser att vi som Sverige gör en viktig jobb för Sverige idag... Vi är det enda kanal i Sverige som kör sju dagar i veckan med livesändningar. massa vittnesbörd, massa undervisning och en kväll som är kväll. Många församlingar har inte möjlighet att göra inte det vi har gjort bara... Ge möjlighet till, till en fantastisk lärare som Mats och bara snacka om de teman som många lite med. Men vi får inte möjlighet till att få solid argumentation från Bibeln och från vittneskap om existens, om Jesus, om kristen liv. Och det är därför jag vill bara appellera till er. Om ni ser att detta är, god jord, detta är bra det må vara med oss. Vi, i den, den ikväll, vi har bara, bara ikväll, vi har den kampanjen med den boken. Och det är en, en, en bok som du kan läsa, som kan ge en gåva till en väninna eller en nabo eller en vän eller, eller en i familjen. Det är, det är 500 kronor eller mer. Du får den boken hos dig och då du också stöttar du Vision Sverige. Så du får en gåva och det är allerede, och också du vill singa Vision Sverige. Vi är avhängiga av att det är med oss och bygger kanalen. Vi vet att det är inte staten, det är inte, inte kristna, det är inte skeptiska folk som ska stötta kanalen, men de som syns att Vision Sverige gör en bra jobb för Sverige som står med oss. Och de, vi vet inte hur många som säger det, men det är flera hundra, flera tusen. Det vet jag inte. Men kanske inte kväll. Du säger du, jag jag har fått massor massa god mat från Vision Sverige, så jag vill, vill singa Vision Sverige tillbaka. Och Jag sände 1000 krona, kronor, eller 500 eller 50 kronor. Det spelar ingen roll hur mycket, men det är, du är med. Vi är Det som också Gud gav oss, att vi inte ska liksom avhänga en onkel en, onke, en rik onkel som bara betalar en miljon i år eller så, men vi vill gärna ha många som bara sänder en liten gåva. Så tillsammans, vi gör en skillnad, och alla får den glädje att de står samman och bygga kanalen. Tusen tack för alla som, som gav Birgitte, per Olav Åke och Kristine och Maria och, och Sven och, och David och Mikael och Marianne och Margrethe det som kommer ikväll. Vi hoppas att mer folk kan vara med. Vi tränger nästan 200 000 månaden. Och Vi alltid. Vi tror på Gud, och vi tror också att Gud kan vara med och bygga kanal vidare. Och Han brukar dig och han brukar mig. Och det är, Minns den profeten som kom till till och sa till henne, att du skulle ge mig mat? Och då sa har inte så mycket. Men det jag har är att baka bak en kaka, ge den till dig och vi ska döda på Och När hon aktiverade sin tro och bara gav Elisha något att äta fick hon välsignelse att den, den oljan och den, den mat aldrig blir töm, töm, töm till Gud kom tillbaka och uh, the, the Famine Stop. Så ikväll kan du kanske en liten gåva eller en stor gåva. Det är upp till dig vad, vad, vad Gud lägger på ditt hjärta. Om du, du vill ha boken du måste skriva med Swish att du vill ha boken så vi kan skicka till dig. i posten. Uh, du kan swisha eller du kan ringa också på öppen på, på, uh, Eller du kan vipsa om du är i Norge. Tusen tack att deras står med oss. och det är Vi glada oss varje månad när vi ser alla de folk fantastiska människor stå med oss måna efter månad. Vi sätter stor pris på att deras står med oss och bygger Vision Sverige vidare. Ja, det har serverats en rejäl biff här på Vision Sverige ikväll. Du sitter säkert och tuggar med dina mentala eh, muskler där hemma. Det är kul att se här när man tittar på eh, Facebook-sändningen, att det, det är alltid roligt när ni hälsar till exempel som Rickard från Mariestad, Vetlanda, Anneli från Kalmar och så vidare. Det är, det är kul att se att det liksom är över hela Sverige det här. Och vi har lite roliga kommentarer här också. Det är någon som bekräftar att allt du säger stämmer bra. <laughs> Tack för det. Skönt att veta. <laughs> eh, har du frågor? Ja, jag får ju frågor, såklart, när jag sitter här och, och tänker på följdfrågor. Har du frågor som tycker att det här det inte kommit upp, riktigt eller det här var otydligt. Så passa på att skriva en eh, fråga du kan mejla eller du kan eh, skriva i kommentarsfältet. här. Vi har några minuter kvar. bara. Där jag har swishat den här Eh, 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 tiden här. Och... Och, och nästa... En gång i månaden har vi apologia-tv eh, hos er. Och då Får vi frågor nu så kan vi också ta upp det vid senare tillfällen. Fantastiskt bra ja, visst. Ja. Mm. Så skicka frågor vid något tillfälle så kommer din fråga och få svar. Eh... Innan vi liksom rundar av det här det här med medvetenhet... Jag börjar förstå din mamma, hur hon <laughs> kände det här efter halva boken. men Du har också någon rubrik där, men ett lättare kanske ett, eller ett annat argument för själen och medvetenheten. Ja. varför den finns så. Nej men den Verkligen. Och, och om Vi tänker på det, vi det, tror på Gud. och Gud har ingen kropp, säger Bibeln. Ja, Gud har kommit som Jesus. och, och... Inkarnerat, som det heter. Men, men i sig själv så är Gud inte kroppslig. då betyder det att, att I vår tro så ligger det att ett medvetande behöver inte en kropp för att existera. Eh, om, om det inte går att göra den tanken rimlig då spelar det nästan ingen roll hur många gudsargument vi har. Därför att Alla gudsargument säger att det finns ett medvetande där som har skapat världen och som, som inte behöver en kropp. Mm. Så, så det här är egentligen kanske mer grundläggande än, än, vad vi, än vad jag först tänkte faktiskt, när jag började läsa om det här. Och, och det blir lite filosofiskt, det blir lite komplicerat, men en argumentationslinje som, som inte är filosofisk utan mera direkt eh, erfarenheter, det är ju det här med nära döden-upplevelser som jag tycker är jättehäftigt. Människor som är kliniskt döda, det är inte roligt och häftigt att vara död, va? men, men, men det är väldigt häftiga berättelser. Personer som, som då är kliniskt döda. Det kanske är en hjärtinfarkt. Och, och man märker att personen försvinner här nu och man gör eh, hjärt och sådär. Efter någon minut, eller några minuter, ibland kan det vara tio minuter, så kommer personen tillbaka. Det intressanta är då att en del av de här personerna, en ganska stor procent ändå, eh, säger då att de har varit med om någonting mm. under tiden. Så att säga. Och då, hur vet man att det var under tiden? Jo, Därför att då, då kan de berätta hur de såg sin kropp, såg personalen hålla på med De kan beskriva. En del kan till och med se, säga att ja, det var den sköterskan med det namnet för hon hade en namnbricka och jag läste det. Och då är de helt borta. De, de, jag menar, pupillerna reagerar inte ens. De, de är helt medvetslösa. De, de, de är kliniskt döda, så att säga. Mm och sen rapportera om de här sakerna. Och Ibland är det ofta så att de svävar iväg, kanske möter någon som de uppfattar som Jesus, eller änglar, eller andra, eller döda människor, vänner och så, som pratar med dem. Eh, inte skrämmande för det mesta, en del kan vara lite skrämmande kanske, men, men, men fantast, oftast underbara upplevelser. Men, men det bedömer jag inte. Eh, men det jag bedömer i boken, det jag tar upp, är just sådana upplevelser som går att verifiera, som går att bekräfta. Där man kan säga jo, men det var den sköterskan som var med. Som till exempel en, en kvinna här, då då, eh, eh, Maria och den blå tennisskon. En, en eh, kvinna som då eh, får sin andra hjärtinfarkt. Och när hon vaknar upp Så säger hon att jag svävade iväg och jag såg sjukhuset utifrån och jag såg att på taket så ligger det en blå sko <laughs> med, med Nike-logga. Den är nött över lilltån och skosnörerna är instoppade under skon. Och hon beskrev flera sådana detaljer. Och så säger hon till en, en kvinna som då är med henne där som, när hon vaknar upp. Kan inte du gå och titta efter? Det är på tredje våningen var det. Så här. Och den här kvinnan går, hon trycker näsan mot fönstret. och, och det... Och då, Hon ser den inte först, men sen när hon liksom riktigt då, då ser hon någonting lite blått där. Så hon, går, hon öppnar fönstret, går ut på avsatsen och hämtar skon. Den ser exakt ut så som den här kvinnan beskrev det. En annan man han, han beskriver det eh, att han svävar iväg till ett väntrum som ligger ganska långt ifrån där hans kropp ligger. Där har han anhöriga som pratar om en växt som de ser där, det är lite växter, och så säger de om man tar en knopp, kan det betraktas som stöld från sjukhuset eller inte? Den där blomman, det skulle vara intressant att sätta den någonstans. Får man ta det? Det sitter de och diskuterar. Sonen har just köpt en ny grön, eller fått en ny grön traktor som han kör mot klossar och det låter en massa. Allt det här upplever den här mannen medan han är död, för han svävar dit och ser det här och hör det här. Och rapporterar i detalj vad de har sagt. Mm. Du har, och det här är inte bara en eller två berättelser, det är hundratals. berättelser mm. där det, har, och det här tycker jag är ett oerhört starkt empiriskt eller vad ska, nästan vetenskapligt, eller vad man ska säga... Mm. Det finns ingen vetenskaplig förklaring. men eh, liksom ...bevis på att vi har en själ. Vi har en själ som är medveten. Det är själen som är medveten. Det är inte atomerna i min kropp. Mm. Jag samverkar med dem. Det finns en pianist. Hjärnan är pianot. Min själ är pianisten som spelar, som använder sig. Ut kommer vacker musik. Jag använder mig av min hjärna. Ja, Det gör jag. Men, och det finns en koppling där, ja, men jag ÄR inte min hjärna. Och, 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 och Det finns alltså vetenskapliga tidskrifter om nära döden-upplevelser. Det här tar man nu på allvar. Det här, har man, det här har man tvingats ta på allvar, trots att det inte passar in i den materialistiska eller artistiska världsbilden. Det är superhäftigt. Jätteintressant. Några såna exempel finns i boken. här. Ja, Vi har alltså eh, hunnit med fyra böcker. Då. Ganska bra. Bra jobbat. Men jag kände ändå att jag vill läsa dem. <laughs> <så den. laughs> Bättre. Ja, det <laughs> eh, Designargumentet. Nummer två. Det moraliska argumentet. Ja, just det. Nummer tre om livets absurditet, om du tar bort Gud ur ekvationen och eh, medvetandet som argument för Guds existens. Eh, den här kände jag att jag behövde liksom eh, mm, göra lite hemläxa på. Eh, Mats, tack för en fantastiskt bra kväll. Tack för att... Det går ju att eh, pumpa ur dig hur mycket som helst. Eh, tre timmar har gått fort. Jag att du sitter fortfarande lite snurrigt där i soffan där hemma och, och, och tänker att det här behöver jag veta mer om. Men, men det är allmängiltiga ändå funderingar. Det här är vad, människor går och tänk, vad vi människor går och tänker på. och Det är väl skönt att kunna säga så att eh, det går inte går att avfärda Gud. Det finns svar att mm. hitta. Jag tycker det är, det är ett glädjebudskap. I sig. Ja, men det är det. Och, och Det, det, som, är det så, som, är, som jag tycker är väldigt befriande med Guds tro, med kristen tro det är att det låser inte in människan, det befriar människan. Här får jag en grund för att just vara mänsklig. Jag, jag, en grund för att ta mig själv på allvar, ta mitt ansvar på allvar ta min längtan på allvar, ta, ta mitt medvetande, min moral på allvar Ta vetenskapen på allvar. Du får en grund för allt det här. Och det, det, det är liksom. Det, en del tänker så här, ja, men när du är kristen då, då får du så smalt litet liv. Så här. Nej, det är först då jag får en grund så jag kan bygga. Mm. Annars så bara hänger sakerna i luften och åker ifrån varandra. Det går liksom inte att bygga. Här får du en grund. Den grunden heter Gud och, och, och Bibeln, det Gud har talat. Och På den grunden kan du bygga och då, då har du frihet. Då får du liv. Det blir glädje. Det, det är det här som folk nästan inte verkar fatta. De tror att de köper ner sig. Nej, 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 det här är pärlan i åkern. Den är värd allt. Mm. Sälj allt det andra. Allt det andra är, är skräp i jämförelse med det här. Mm. Och Det är det folk verkar inte fatta. Men, men det är det vi måste vittna om som kristna. Våra liv måste vittna om mm. att, att livet med Jesus är det dyraste och dyrbaraste som finns. Och det är ingen floskel. Det är ingen mm. floskel. Ja. Det är en verklighet. Ja. Nej, men jag tänker att eh, vi håller på att eh, ta tillbaka vårt ansvar också för att ge argument. för. Vi har väl mm. flytt fältet under allt för lång tid och nu eh, ser jag en skador av eh, apologeter över hela planeten. Det finns mm. så mycket material. Det finns så mycket duktiga, seriösa respektfulla försvarare ja. av tron. Ja, det gör det. Så att, eh, ja, vi, vi får tacka för oss för den här kvällen. Och, eh, jag gissar att du eh, blir sugen på att fortsätta den här vandringen när du har smält det här. <laughs> så så eh, kanske du har beställt den här. För 500 kronor så får du den här boken ikväll. och Då har du också varit med och stött den här kanalen. Tack till er som redan har gjort det. Ikväll och eh, Tack, så jättemycket Mats, och tack för eh, att du har varit med oss ikväll. Eh, du som eh, är våra kära tittare och... Eh, eh, Kanske också partner, och bedjare och givare. Så var välsignade ute i stugorna här i Sverige. Tack för ikväll!